Ja, kära vänner. Det är en ny vecka. Det är en fantastisk vecka. Vet ni vad? Den kommer att bli mer dramatisk än den föregående veckan. Otroligt fantastiskt. Ja, det händer mycket saker. Det är svårt för överblick. Det är svårt för många att se fortfarande. Det är det som är prylen. Fler måste se. Allt handlar om folkbildning. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Ja, så är det. Det bygger på en amerikansk stingoperation. Det har varit planerat länge, länge, länge. Nu är det måndag. Vi skriver den 14 i 11 2022. Och då, kära vänner, då är det dags för ett måndagslys. Ja, det är mysigt. Och det här med begrepp och ord och tankar och känslor och så vidare, det verkar liksom på något vis hänga lite ihop där. Och traditionen bjuder ju att jag torkar med ögonen varje gång det här börjar då, va? Och det ska vi inte bryta, för det här går otroligt bra, det här folkbildningsprojektet faktiskt. Det måste man säga. Och det är en otroligt bred front också som det bedrivs på. Det här med Pareto. 3% drar med sig 17% som bildar 20% drar med sig 80%. Det är något att tänka på nu, tror jag, faktiskt. Och som vanligt, som alltid, ni är de mest fantastiska på den här planeten, i det här folkbildningsprojektet. Ni är födda på den platsen, eller boende på den platsen, eller levt på den platsen där man har chansen att få lite fågelperspektiv på saker och ting. Det är sådana tider nu, den här veckan, den här dagen kanske till och med. Ja, det handlar om det svenska rättssystemet, sa Robert O'Brien. Det ni gör är fantastiskt. Det kommer att gå till historien. Helt jävla säkert. Ni ska ha det allra största och tack för det. Ni ska ha det allra största och tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha det allra största tacket för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ni ska ha det största och tack för att ni följer telegramtjänsten, och som sagt under poddarna är bra att hänga på också och sprida, framförallt när Free People's Movement. Vargavintern står för dörren. Jävla konstigt det här med vargarna förresten. Det verkar inte vara någon som har riktigt koll på vem som den här verksamheten som har bedrivits på Kolmården, vad fan som så att säga står för själva forskningen i det här då. Eller hur är det där egentligen? Det krispar på snön, va? Skaren. Den bär kanske inte längre. Man vet ju aldrig om det där. Och det här med begrepp då. Ja, det är svårt det där. Det här med skuldmättnad, det är ju en sån sak som nästan alltihop som sker nu, som vi ser spela ut sig framför våra ögon, faktiskt på något vis beror på det. Alltså skuldmättnaden där, det närmar sig alltså den här termen skuldmättnad, eller debt saturation på engelska. Och det är klart att man får ta saker i delar. Det går inte att äta elefanter i en tugga, det är klart. Och i engelska medier har man nu kommit fram till att det huvudsakliga problemet under de föregående decennierna, och speciellt då sedan 2008 och kraschen där, är att regeringar och deras offentliga konsumtion och monetärpolitik då har blivit lösningen på, eller primärlösningen på, alla typer av nedgångar
av ekonomisk aktivitet. Och ja, även om den så här då sägs vara skapad av regeringens beslut då. Men ja, till exempel att stänga ner ekonomin på grund av hälsokriser och sådär. Ja, nu är det ju så att den här skuldmätaren tar ju inte riktigt hänsyn till någonting annat än sig själv alltså. Det här underskottet, likviditetsunderskottet som uppstår när det nominella beloppet skapas då på grund av den här räntekostnaden, man är framme precis där vid tröskeln nu alltså. Och det kan man ju tycka är lite konstigt, men det går alltså inte fortare eller snabbare än så, ska man säga. Det måste tas i delar och därför får det bli så. Och då säger man i amerikanska medier då att det här i sin tur då skapar ett ohållbart offentligt underskott då som måste bli återfinansierat. Men till saken hör ju också då att man tittar på den här ekvationen som han Keynes gjorde där då med den aggregerade efterfrågan. Så är det ju någonstans på så vis att investeringsefterfrågan, privatkonsumtion, offentlig konsumtion. Investeringsefterfrågan i en lågräntemiljö blir ju inte lika hungriga liksom när man inte får någon avkastning helt enkelt. Nej, det är den här enskilda vinstmaximeringen som är ett problem där alltså. Mm. Så är det. Och den privata konsumtionen, vi kan ju liksom inte konsumera oss ur den här situationen med avseende på då att konsumtionen i sig kräver betalningsmedel, och betalningsmedlet är ju vad som skapar den här underskottsproblematiken på likviditet då i realekonomin och framförallt. Mm. Så de har lite arslet bak nu hur man än gör alltså, och så att säga, nu gäller det att vara lite följsam och smidig. Det låter ju lite där när jag sitter och säger det. Det kan jag förstå att det gör. Men i alla fall, det är så alltså. Mm. Man får välja det här, men jag har ju faktiskt det lilla plusset gentemot väldigt många andra, ja, vill säga framträdande figurer i de här sammanhangen. Mm. Att jag har en bättre publik alltså. Jag gör ingenting för min del om jag säger som så alltså. Absolut inte. Det är, ja, det är så. Det var ett rymdödletecken alltså, så. Det betyder inte att jag tycker att det är toppen. Jo, det gör det faktiskt. Ja, ja. Och det här är ju då någonting i alla fall som man har lyckats lista ut, och att både innebär en större skada för den produktiva sektorn eller realekonomin då, medan den skulden växer då, och det, ja, leder till högre skatter och så vidare. Och ja, det där är ju lite sådär. Och det är klart att den här konsumtionen blir lidande, det fattar man då också. Men som sagt, man får ta det här i lite små delar och till och med vrida lite på foten kanske och se det som ett steg mellan varmen alltså. Det är lite av poängen alltså. Och ja, vi förstår alla då hur dåligt det är med monopol, och ja, och ingen tänker på vad ett regeringsmonopol är. Ja, för de har då på något vis rätten då att utföra repression. Det skulle ju se konstigt ut om Ericsson gjorde det där. Det skulle ju se lite oseriöst ut nästan, va? Så den fascismen, jag tror att det var någon Benito där som tillsattes ungefär 22 då av en Volpi di Mozzarata, va? Ja. Han hade telefoner i alla fall, han, diktatorn Mussolini, det är jag säker på. Eriksson är numera lite osäkra på exakt när de började i Italien, även om den italienska presidenten var här och firade 100-årsjubileumet ungefär 2018 då, kan man säga, om man vill titta på hovets hemsida. Eriksson har nu blivit lite mer svävande på målet i den meningen, av någon anledning som ingen kan begripa. Hur kan det komma sig? Ja, hur kan det komma sig alltså? Och ja, det är naturligtvis väldigt tragiskt att behöva börja med det där då. Men det går ju tillbaka till den här tiden, allt det här införandet av systemet då. Ja. Och amerikanerna har ju en förbläst då för att ta upp det här som, ja,
de privata centralbankerna och bla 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 bla. Och sen har ju man spunnit på sen då från den djupa statens sida med de här myterna om bolagisering av länder och hej och hå liksom. Och ingen vill svara riktigt vilken bolagsform det är, om det är aktiebolagslagen eller tidiga aktiebolagslagen bara, eller den senare från 75 kanske, där som är, hur det egentligen ser ut då. Och så tar man till det där med SEC då, Security Exchange Committee eller Commission. Nej, jag vet inte, konstigt där. Men Fed är ju i alla fall kontrollerat av 7 banker då. 7 ringar. Ja, det är konstigt. UBS Varbor också. Ja, de är med lite här och var. Ja. De satt ju lite, till och med i svenska riksdagen, satt släkten där 1950-1907 i samband med någon börshaverier och nedgångar som man provocerade fram då i USA, som utgjort i grunden då för införandet av Fed där 13. Men det var ju lite tjurigt med det där motståndet, om jag inte minns helt fel, var det inte så? Var det inte några av de här motståndarna som stack ut och åkte båt rent utav? Jag vet inte. Jag tror det. Och ja. Sen finns det en massa olika skrönor om hur det här gick till då med den där båten. JP Morgan var väl husse till den där, va? Man höjde försäkringen, det gjorde han i alla fall. Det är helt säkert. Och på vårt konst gjorde han också. Det är också helt säkert. Det är också helt säkert. Och så var det några som... Och sen la man den här Titanic-utställningen i Sundsvall av alla städer. Det är ju en stor stad i och för sig. Mycket, mycket, mycket stor stad på jorden. Men nu ska man inte säga och vara raljant och säga globalt signifikant. För där, då skiter man en lök stor som en pumpa. Och det kan vi väl säga att det har väl Ryssland förstått. Det har Kina förstått och det har USA förstått. Så är det nog. Vilka företagsintressen var som fanns i Sverige på den tiden i de här sammanhangen? Var det någon som åkte till, jag vet inte, USA kanske någon gång? Det fanns en bild någonstans där på någon sida, tror jag. Jag vet inte, det är mycket konstigt det där alltså. Det vill i alla fall inte ge sig riktigt det här med skadorna på systerfartyget Olympic där på styrbordsbog, eller styrbordspropeller där, propelleraxeln. Och det var väl till och med så att kölstocken fick en snyting av det där. Det gick runt och köra den med krokig propelleraxel på styrbordssnurrarna. Så nej, det tror jag inte. Då hade det blivit som otätt i lagringen efter en ganska kort stund där då. Eller gjorde man det kanske rent utav? Men det vet man ju inte. Verkar ju konstigt det där. Jag undrar hur det där gick till egentligen. Men kanske någon hade sagt något om det var något. Jag vet inte, men det är roligt i alla fall att konstatera att det finns många omständigheter i tiden som ligger så där i linje med att det skulle eventuellt kunna vara andra parallella, okända förlopp som har verkat styrande för utvecklingen i förhållande till den allmänna utsagan, så att säga, som myndigheten har förmedlat till den lydiga medborgaren som glatt har tuggat i sig alltihop. Nu håller man på så där, då är det risk att man hamnar på tv då med Kent Werner kanske. Jag vet inte. Det är lite märkligt faktiskt. Ja, det måste stigmatiseras i alla fall. Och det kan man väl förstå att han måste göra då. Av en eller annan anledning faktiskt, skulle man kunna säga också. Och så här i tider av det här amerikanska valet som är en del av den här stingoperationen, så är det naturligtvis så att alltså underrättelsetjänsterna har ju som uppgift att infiltrera, och det är klart att kontraspionage är ett kontraspionage. Alltså där alltså.
Och återigen har vi då från den här sidan då, alltså på den här sidan om det här bordet jag sitter nu och så, har man alltid uppfattat saker som att det här går mycket lättare än vad man tror alltså. Och jag vet inte, någon gång kanske, jag kanske aldrig lär mig det heller. Jag kanske blir mera, eller får högre precision i min bedömning med tiden. Så kan man ju säga det har varit i alla fall. Och jag tror det kommer fortsätta vara på det viset. Alltså man lär sig helt enkelt att nej, det här gick inte. Får jag liksom en lite annorlunda pedagogik kanske. I den meningen kan man säga att jag faktiskt har blivit bättre. Fast i stora drag så är det nog mest så att det är faktiskt ni som har blivit mycket bättre på det viset. För det är liksom, ja, det är som det är. Därmed är det inte sagt att min pedagogik på något sätt är, ja, oförbättrig, så alltså i meningen fullända då. Det är den alltså inte, det begriper jag också. Så det, men i alla fall, det viktiga är nu i alla fall att vi står på i den här delen. Och de här kontraspionagefasonerna då innebär ju till exempel att det demokratiska partiet, ja, deras dinos, de är väl så att säga uppenbarade. Och nu ska de här rhinosarna fram också. Mm. Det finns en skock med sådana som faktiskt sålde sig. Ja. De var inte fullkomliga som människor, de heller. Nej, just det. Men återigen, alltså det börjar någonstans med individen. Om har man inte sin bevekelsegrund i betraktelsen utgående från individen och individens känslogrunder och värderingar, då kan man garantera att man hamnar fel i betraktelsens slutsatser. Mm, det är helt säkert så. Alldeles jävla säkert hugget i sten, helt enkelt. Och att Donald Trump ska officiellt tala om då idag eller imorgon att han, eller imorgon är det då tror jag, ska köra den här 2024-kampanjen. Är det riktigt trovärdigt det? Behöver han göra det egentligen? Vad går det här ut på? Ja, det går ut på folkbildning, för det är så att säga den enda försäkring som vi och resten av planetens befolkning någonsin kan ha för att det här inte uppstår och börjar gro igen. Mm. Inuti människor alltså. Mm. Det är ju så, det måste finnas en tillräcklig del alltså. De här 80%, de är lite för lättledda alltså. Mm. Och att alla skulle komma upp på samma nivå på en gång, det är helt enkelt inte tänkbart eftersom vi föds något mer outvecklade än vad vi blir på ålderns höst. Så det är inte riktigt aktuellt om vi säger som så. Och ja, varför skulle han göra det egentligen? Den amerikanska militären, vad gör de egentligen? Mm. Vad sysselsätter de sig med? Man kan säga att jag skrev det för 100 år sedan då, många gånger, att han får väl, ja, det sa om Donald Trump också, han får åka tillbaka och ta sitt inbördeskrig hemma. Mm, det är sant alltså, det är nu det. Mm, ja, det har väl pågått en stund skulle man kunna säga. Mm. Kriget inom sig själv alltså. Mm. Ja, det är inte bara kriget inom Donald Trump. Det är även kriget inom Amerikas förenta stater och den infiltration som den djupa staten har in, ja, vad ska vi säga, eller det inflytande som den djupa staten har skapat för sig själv och sina egna syften i den amerikanska statsförvaltningen. Mm. I allt ifrån rättssystem till, ja, den verkställande makten då. Ja, noga räknat, maktdelningsprincipen är ju naturligtvis korrumperad. Och då kan ju vi tacka för att vi inte har någon sån här av folksuveränitetsprincip. Alltså vi har inte ens nått upp till det räcket. Ja, det är det liksom. Snarare som är ett litet problem. Och jag tror faktiskt omvärlden uppmärksammas på det, inte minst idag när det svenska åklageriet har, ja, beslutat sig i olika former alltså. Mm. Men visst, men det är inte, det jag säger inte det att han inte kommer redovisa att han tänker ställa upp, men frågan är, det är ju inte riktigt aktuellt ändå, för det är ju en del saker framför innan dess här som måste ta vid och verka. Mm. Man har gjort en film eller en serie på Netflix där om FIFA. Mm, bröd- och skådespelsindustrin, ja. Mm.
Mycket speciellt alltså. Man kan säga att det är en liten förlaga till det som pågår nu i det här inbördeskriget. Fast det är ju liksom i lite mindre skala då i och med att det är idrottsvärlden och det här. Fast det är ju ändå stor skala, den största idrott eller sporten på jordklotet. Oerhört mycket pengar, men ändå inte några speciella pengar i sammanhanget. Man kan ju inte säga till exempel att en fotbollsliga, om man ska jämföra med ett land i krig, liksom, det är ju inte på tal om mot offentlig konsumtion då. Ja. Det kan ju finnas en finess här också. Ja. Är de öronmärkta, de här pengarna, i vapnen? Buggade? Eller vad ska jag kalla det för? Går de att spåra? Är alltihopa ingående i det där? Skulle kunna vara så faktiskt. Ja. Skulle det kunna vara, ja. Har man missat någon aspekt på det här? Något perspektiv då man kanske skulle kunna komma åt den djupa staten på ett bättre och mer effektivt sätt? Och har man låtit bli att göra det? Eller kunde inte datorerna räkna ut det kanske? Eller kunde de det? Ja, det är väl lite av frågan då i det här nu. Faktiskt. Hur djupt går det? Ja, nu börjar så att säga tecknen inte bara vara järtecken i kaffesumpen eller fiskinälven och sådana där grejerna. Det börjar mer påtagligt faktiskt, får man nog säga. Ett tecken på det är till exempel en sån som Jeff Bezos. Han påstår nu att han under sin livstid kommer skänka en majoritet av sin förmögenhet där han inte har gett bort till frun som har skuldebrev på det då till honom. Nej, men i alla fall till välgörenhet, säger han i en intervju med CNN. Bezos uppger att han för närvarande håller på att bygga kapaciteten för att ge bort de här pengarna. Ja. Amazon-grundaren är för närvarande världens fjärde rikaste person med sin samlad förmögenhet på $124 miljarder. Han uppger då att det här ska gå främst till att bekämpa klimatförändringar och till att stötta personer som kan förena mänskligheten under en tid av djupa motsättningar. Det kan man väl säga är i alla fall det senare en rätt så lovvärd utfästelse. Det är nog bra. Folkbildningen kommer att behöva resurser i det här. Det är helt säkert. Det är nu det börjar alltihopa. Det är nu det kommer att kristallisera ut sig. Vem som är vad och vem som har gjort vilket av vilken anledning då alltså. Så ja, det är ju klart. Ja, miljardären har fått kritik tidigare för att inte ha skrivit under Giving Pledge. Det är upprop som Bill Gates och Warren Buffett startade där rika förbinder sig och ger bort stora delar av sina förmögenheter då. Men Bezos är väl en sån här tech-miljardär, va? Jag tror det. Ungefär som hon, Elisabeth Holmes där, Theranos. Ja just det, hon där med den här blodanalysmaskinen, ja. Men hon torskar nu, hon fick något straff där, hon krävde, eller tog jag upp det förra gången, kanske hon krävde då, ja, över drygt 8 miljarder spänn då i skadestånd då till investerare i den delen. Jag menar, man skulle kunna säga att det finns ju några andra, till exempel Big Tech då, som har pumpat kurser hej vad det går med hjälp av bottar och algoritmer och påstådd spridning av reklam. Det är klart att de som har köpt reklam då tycker att det verkar inte så bra, alltså bot där liksom. Vad tror du de kommer konsumera egentligen? Ja, det blir kanske lite klent där. Och frågan är ju med de här identiteterna egentligen. Det måste vara så i Sverige också då, om det är ett globalt problem. Så det är klart att med den höga moral som den svenska befolkningen har uppvisat genom tiderna. Den dynamiska, spänstiga, moraliska karaktären hos svensken i gemen. Det låter ju inte ens sådär, ja, men det låter inte så trovärdigt liksom.
bara man hör orden sådär. Och, men det kan vara fel alltså så. Det kan vara jag som är på dåligt humör eller vad som helst alltså. Och ja, vi får väl se vad det blir av det där. Och man kan väl nästan räkna med att de här techbubblorna, eller vad vi ska kalla för techmiljardärerna, de, ja, det ser ut som att deras saga har varit skriven till slut från början liksom. Eller som vi brukar säga då, att det har varit i säck innan det kommer på sig. Det är nästan svårt att värja sig från det intrycket, skulle jag vilja påstå just nu alltså. Ja, och i ljuset av det så tänker vi på vår fina ikoniska bild där som Johanna gjorde med en idé från mig där och så med den här globen och de här fyra personerna och ja, Recep Tayyip Erdogan, Xi Jinping, Vladimir Putin och Donald Trump. Ja. Underlivsporslinet, han är nu, ja, han är ute och reser då. Han har träffat Xi Jinping här på G20-mötet i indonesiska Bali där va. Mm. Ja, där kommer vi ju ihåg också hur igår va, var det va? Sunak, den här brittiske premiärministern, det verkar vara ett ämbete som är konstigt. Alltså, är det inte Boris som verkar spela, han verkar vara helt ute och flyger i det blå liksom, med sitt hår. Liksom, och pratar om att de tillverkar mycket, så mycket vind som ska döpa om sig till Borealis. Liksom. När de bygger så mycket vindsnurror liksom, som skapar vind. Och efterföljande där den här Liz Truss då. Så som hör av sig till den amerikanska försvarsministern Lloyd Austin en timme efter då den här smällarna på Nord Stream alltså, och säger då liksom motsvarande it's done liksom. Ja. Och ja, och igår säger då ja, den här Sunak då att ja, han heter väl så, att de ska isolera Sergej Lavrov för Vladimir Putin tänker inte åka dit alltså, han tycker det verkar, man är inte så intresserad helt enkelt. Nah. Och ja, då hamnar Sergej Lavrov på sjukhus helt plötsligt. Mm. Kanske på isolering, vem vet. Det verkar ju som helt otroligt konstigt vad de håller på, de där premiärministrarna. Fast de verkar ligga fel i tiderna. Så de verkar hamnat på, så att säga, fel sida nu här alltså. Det där ser ju konstigt ut alltså helt enkelt. Det där med Liz Truss, det ser ju sällsynt märkligt jävla dumt ut alltså. Mm. Oskickligt nästan alltså. Mm. Och det här med den här senare liran där från Indien alltså. Mm. På tal om indiska, ja. Ja, man vet ju inte riktigt hur det där grejerna sitter. Och man brukar ju säga det att det brukar bara finnas något utom USA naturligtvis. Något hard rock café i varje land så där. Mm. I Indien finns det 8. Mm. Men annars jämmer han Sai Baba därifrån, så det kan ju bero på det kanske. Mm. Mm. Vad nu det hade med indiska att göra. Mm. Ja, man vet ju inte riktigt sådär. Och ja, nu har de skakat hand i alla fall då, underlivsporslinet och Xi Jinping. Mm. Jag undrar om Xi Jinping tycker att underlivsporslinet är någon riktig president eller om han kanske bara är en resident. Jag vet inte. Han har nog sitt anseende på hemmaplan att tänka på. Så ur det perspektivet skulle man faktiskt med lite fantasi kunna tänka sig att vi kan få uppleva en lite annorlunda, ja, tonlägesförändring hos den kinesiska representationen. Jag vet ju inte det. Liksom. Vi hade ju en den där senaste ambassadören där i Sverige, han hade varit lite stram i tonen mellan varven alltså, ja, inte så där jävla underdånig mot Sverige direkt av någon anledning, han var inte ens artig skulle man kunna säga. Ja, undrar vad det beror på, annars är det ju väldigt väldigt viktigt. Mm. Man får aldrig visa sån svaghet som man åker med känslorna, att de inte förstod det då, eller gjorde de det kanske. Mm. Och gjorde ett exempel av det. Mm. För att exponera någonting. Mm. Hur var det med den där svenska ambassadören där som ägnas åt små förhandlingar? Hur gick det med det där förresten? Ja, ja.
Här hemma har vi naturligtvis en hel massa saker att ta tag i med folksjälen. Det är dags för självbildsrevision på, ja, man ska inte säga nationell, för det är stam, utan för befolkningens vidkommande ska man säga då, som befolkar en yta. Det är viktigt det här med orden nu faktiskt, för måste man faktiskt komma ihåg. Så är det. Nu är det larm. Psykisk sjuka får fel vård alltså. Och vi tog upp det igår i en delning här, och det är så att det här med psykiatrin och den psykologiska vetenskapen och det här med, var kommer det här ifrån egentligen? Vi kommer tillbaka till det också bakom mig. Nu ser ni inte det, men den, jo, en här ser ni. Den blir, nej, där blir det. Nej, där. Så. Den där längst ut där. Det är en, så jag har en skock med sådana där tjocka. Och det, här, det är Sigmund Freud alltså. Och det kan man säga, om man har läst en bit i de här, om man har läst hela också naturligtvis, men det räcker, man räcker egentligen, man kan bara konstatera det, det ser man ganska snart att det här är någonting som är konstigt, alltså det här är ju ett politiserat syfte bakom det här, och sen har man klätt in där, och om det är så här nu att fisken ruttnar från huvudet då, och man egentligen är ute med avsikten att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen, då, kanske, och då ska man inte säga det helst då, alltså, ska man, alla ska ju tro att det är för alla andra skull, eller alla skull. Men skulle man missa en sån grej som styrverktyget för hur människor tänker, alltså de här psykiatrin och psykologin, skulle man låta bli dem då? Sigmund Freud hade en dotter som heter Anna där. Det fanns en snubbe som hette Edvard. Fan, var de kopplade till varandra, de här tre? Alltså. Sigmund Freud, Anna Freud och Edvard Bernays. Var de så? Eller hur var det egentligen? Det var propagandans fader, men vi kommer som sagt tillbaka till det. Ja, och sjuka får fel vård. Ja, kan det bero på att i stora delar så är ju psykiatrin vad den är i det här? Man har ju en norm, ett normativ alltså. Men om det är skevt då, om vi har det här monetära systemet, valutafinansiella systemet som skapar värdegrunder som är liksom, har inte att göra med vad som är bäst för samhället, eller jo, det har det ju, men inte i den meningen att det syftar till att det ska bli bättre, för det går inte, det är mekaniskt och det sköts av den här skuldmättnaden. Alltså då blir det andra då, det blir själva psykiatrivården, blir ju liksom hur man än gör, de kan ju vårda dem där bäst de vill alltså. Det lär inte förändra utvecklingen om vi säger som så. Räntan är vad den är. Punkt slut liksom. Ja, man ska göra räntan när man sätter in på banken. Det är helt otroligt. Om vi går tillbaka till den tiden när man bildade bank, eller den första centralbanken skapades då, typ 1668 i Sverige då, Johan Palmstruch då, vars farsa finansierade Gustav II Adolfs krigande. Ja, by the way då. Han som grundade Göteborg alltså. Ja, Gustav II Adolf alltså. Ja, det här är ju liksom, hur gjorde man då? Det hade man sådana stora plåt eller metallbitar man låste in i, men då fick man ingen ränta på det alltså, för att förvara dem i det där. Det var ju ungefär som att bankfack alltså. Det har man aldrig fått betalt för att ha, aldrig någonsin. Men om man har fått in i huvudet på folk på något vis där att de ska få någonting för att de lånar in de här pengarna, så har det i själva verket varit för att hålla liv i den här kulissen att det här är något annat. Det vill säga att bankerna lånar ut de pengar som människor lånar in. Man får nästan säga så här, det var väl ändå rätt länge sedan som bankvalven innehöll mynt och sedlar. Nej, men det var ju liksom på Alias Smith & Jones tid alltså. Sådär. Ja, det var ju visst en tv-västern. Ja, just det. Ja, som sagt. Och det här med psykisk ohälsa. Ja, det måste ju finnas alltså exakt hur många preparat som helst som hjälper.
för all del, de kan säkert vara symptomlindrande. Mm. I en eller annan omfall, säkert. Absolut. Men, jag vet inte. Ja. Det är inte där det ligger. Det handlar om individens utveckling. Det handlar om känslogrundande värderingar. Vad skapar oron? Vad skapar rädslan? Vad skapar osäkerheten? Mm. Vad bygger det här på? Mm. Pengar, är det en stor del av tryggheten för individen? Mm. Ja, ni kan, ja, de kan dela ut hur mycket piller de vill till befolkningen. Det kommer inte bli mindre skuldmättat för den sakens skull. Det är helt jävla säkert alltså. Mm. Hur kommer det sig att inga andra tar upp det här egentligen? Det är för att vi är galna. Vi kan så lite om den geopolitiska utvecklingen och vad som sker vid vår omvärld. Och vi kan så lite om historia. Vi kan så lite om det själsliga. Mm. Eller vad beror det på? Jag vet inte. Vad tror ni själva? Jag vet vad ni tror. Det tror jag också. Så är det bara. Jaha. Och ja. Den tidigare ambassadören taktiskt lämpligt att peka ut PKK då i det här attentatet, eller vad vi ska kalla det för, i Turkiet. Ja, det kan man ju säga, ja. Mm. Fast det kanske man visste redan. Mm. Tänk om det är en svensk inblandad någonstans i det där. Mm. Ja, vi får väl se, helt enkelt. Och George Bush och Barack Obama ska göra en gemensam sak nu mot då Donald Trump. Ja, men det är väl inte det konstigt, han är ju inte med i någonting. Och ändå ska de här två före detta presidenterna göra en gemensam sak mot honom. Det måste vara några fruktansvärt elak, dåliga saker som han håller på med. Det har väl aldrig hänt att två före detta presidenter har engagerat sig på det här sättet. Och han har inte ens sagt att han ska kandidera, och skulle han säga att han ska kandidera, ja, då kan man ju säga att han erkänner att han har förlorat. Så det vet inte jag ur det perspektivet om det är särskilt lämpligt ens alltså. Det är inte så att den diskussionen inte kommer komma upp då. Vad sa Hillary Clinton till någon? Joe Biden kanske? Eller hur var det? Erkänn aldrig att du har förlorat. Vad fan sa hon så för? Ja, jag vet inte. Men det här Sting-projektet eller Sting-operationen och folkbildningsprojektet kanske gick djupare. Man hade förutsett det här. Man skulle exponera, man skulle se till att människor förstod i en mycket större och bredare omfattning än vad den djupa staten hade kalkylerat med. Den djupa staten räknar ju tvärtom. Man ska ha så få medvetna som möjligt om tingens ordning i verkligheten. Medan folkbildning bygger på att ha så många som möjligt medvetna om tingens ordning i verkligheten. Det är på något vis motsatsen alltså. Ganska exakt till och med. Lite grann i alla fall. Ja. Ja, tänk hur det kan bli alltså. Det är mycket konstigt alltså. Och vad fan man ska säga om alltihopa, det är lite svårt att veta. Men en som alltid vet vad man ska säga, det är ju den president, före detta finska presidentbarnbarn. Han är fortfarande barnbarn, men det är före detta finsk president alltså. Och det är ju den här Joakim Paasikivi då på Försvarshögskolan. Och han hävdar nu att enligt Paasikivi kan Kreml nu bara hoppa på en sak för att segerlyckan ska vända, och det är att väst tröttnar på att stödja Ukraina. Och det vet inte jag liksom om man ska skratta eller gråta åt. Jag vet inte, verkar inte det där konstigt. Vad har republikanerna sagt om de får tag i nyckeln till huset, höll jag på att säga, men de får golvet alltså. Mm. Kongressen. Mm. Då är det slut med bidragen till Ukraina helt enkelt. Mm. Jaha, ja, det kan ju ligga i linje med det här att väst tröttnar på att stödja Ukraina och kanske redan har tröttnat.
Han har ett litet tempusfel där, tror jag. Av någon anledning. Mm. Och sen blir det bara bättre då. Och Ukrainas president Vladimir Zelensky gjorde på måndagen ett besök i Cherson i södra Ukraina, som landets militär kunde ta tillbaka från Ryssland i förra veckan, säger man då. Ja, sedan Moskva gett order om en reträtt åt sydost över floden Dnepr. Jaha. Mm. Ja, hur är det med det där? Det är ju som det är, alltså. Men de kunde inte fortsätta att anfalla. Jag vet inte vad konstigt det verkar vara, alltså. De har väl aldrig varit framme och... Jag håller på med försåt och grejer. Jag har ingen aning. Jag tror att de ryssarna så flydde eftersom vår armé med hotade fienden och de befann sig i stor fara, säger Zelensky i en kommentar enligt journalister på plats, alltså. Och så är Ukraina redo för fred, säger han då i det här läget. När de ryssarna flyr hals över huvudet, alltså. Ja. Men det här är under förutsättning att freden inte innebär att lämna över territorium till Ryssland. Ja. Mm. Det där med Ukraina som statsbildning överhuvudtaget. Hur är grunden för det där, alltså den rättsliga grunden? Juridiskt, alltså. Hur ser det ut? Det här med gränser och... Mm. Det där är konstigt, alltså. Det verkar lite märkligt. Mm. Nästan lite... Ja, löst hållet, jag vet inte. Det är svårt att säga, alltså. Och kritiken växer nu, alltså. Putin ifrågasätts av krigshökar i Ryssland, påstår man då på Svenska Dagbladets sidor här, alltså. Mm. Men krigshökar, de vill ha krig. Mm. Men det kanske inte Vladimir Putin vill. Kanske det här inte är något sånt krigsföretag i traditionell mening. Det kanske är en speciell operation, kanske. En riktad insats mot speciella platser. Möjliga utvecklingsförlopp. Utvalda kontingenter, individer. Mm. Avnazifiering. Biolab. Skulle det kunna vara så? Jag vet inte. På något vis är det så att optiken nu blir allt mer klargörande. Man börjar liksom, det börjar bli svårt att göra så här, alltså. Mm. Det är ju så, faktiskt. Ja, som sagt. Och det svenska, mest svenska av allt svensk, det är ju naturligtvis Ericsson. Mm. Som inte går att fälla. Mm. Ja, det svenska rättssystemet, alltså, vad är det för någonting? Det är konstruerat för någonting. Det är tillverkat för att verka för det allmännas bästa. Mm. Verkar det inte precis som att de här globalistintressena har försatt det här landet i någon form av situation som inte är till det bästa? Ja. Det verkar inte vara det. Och ja, sett till hur fördelningen ser ut i landet då, tillgångsfördelningen, så verkar det precis som att de här globalisterna främst har verkat för att gynna sitt eget nyttomaximeringsintresse. Det är ju faktiskt så. Det går liksom inte att säga så mycket om längre. Ja. Den svenska mutåklagaren. Ja. Ja, det står så faktiskt i Dagens Industri. Den svenska mutåklagaren Leif Götz. Ja, han heter inte Götz i alla fall, skörta upp folk, men i alla fall nästan. Han kanske uttalas så, jag vet inte. Lägger ner en fjärde och sista av sina korruptionsutredningar mot Ericsson enligt ett pressmeddelande. Den nu nedlagda förundersökningen avser flera tidigare anställda inom Ericsson och avsåg dels givande av muta och dels trolöshet mot huvudman. Och det här trolöshet mot huvudmannaskap ska alltså gälla mot Ericsson då. Och det är klart att de i ledningen på Ericsson har varit medveten om det här, så lär ju inte det vara möjligt i alla fall. Eller...
Är det inte så? Och eftersom ja, det sitter otroligt få aktiebolag fängslade på det viset. Det går ju liksom inte att hålla ja, fysiska personer eller fysiker då till ansvar på det viset. Det är därför man har juridiska personer så att säga. Mm, för att ta bort risker. Men man kom på det där, på första aktiebolaget. När kom det där tror jag? Ja just det, det var Stora Kopparberg. Ja. I samma firma fortfarande. Ja, Stora Enso. Mm. Ja, den nu nedlagda förundersökningen avser flera tidigare anställda inom Ericsson och avsåg dels givarna mutat, dels trolöshet mot huvudman. Alltså, i korthet beror beslutet på att det saknas bevis för att brott har begåtts, heter det i pressmeddelandet. Rent konkret handlar det om att det inte går att klarlägga då här. Alltså, att det har skett otillbörliga betalningar till personer som tillhör den mutbara kretsen. Nej, men man kan förmodligen tänka sig då så här, det här med Bulvan. Alltså dels har man sådana här agentbolag själv till exempel. Och dels så ja, ger man ju inte pengarna direkt till Guldana Karimova längre. Eller även om man gör det så var inte hon mutbar. Men skitsamma liksom. De är ju inte så dumma så att de inte klarar av att göra det här upplägget. Det har de alltid kunnat göra. Och därför ser det ut som det gör. Och därför handlar det här om det svenska rättssystemet. Alltså, det går heller inte att hävda att de betalningar på flera hundra miljoner kronor som bolaget har gjort under oklara redovisningsmässiga förhållanden under en längre tidsperiod fram till våren 2016 har skett av enskilda Ericsson-anställda på ett trolöst sätt mot bolaget som sådant, säger förundersökningsledaren Leif Skjört. Görts i pressmeddelandet. Och jag är inte så säker på att alla på jordklotet tycker att det här är ett bra beslut. Eller jag är helt säker på att de tycker det faktiskt så. Men det blir konsekvenser. Så. Mm. För det här har de satt i system och det har liksom jorden fattat nu alltså. Och Skjörts, han hade inget val alltså. Det finns därför inte förutsättningar för vare sig åtal eller för mutbrott eller för trolöshet mot huvudman, säger Skjörten då. Mm. I och med beslutet avslutar Riksenheten mot korruption den sista av sammanlagt fyra brottsutredningar som bedrivits i nära samarbete med nationella operativa avdelningens antikorruptionsgrupp de senaste fyra åren kring Ericsson. Mm. Men vilken kälsupris alltså. Va? Vi hade ingen aning. Ja. Men vad konstigt. Mm. Vad säger Petra Lund nu? Mm. Det verkar som åklageriet har lite att stå i alltså. Mm. Det är inte så att den djupa staten är så korkad så de inte fattar att åklageriet är kärnan i det här. Det är inte så att de som bekämpar den djupa staten inte fattar att den djupa staten fattar det. Så är det inte heller. Mm. Så vem är Petra Lund? Mm. Det lär ju visa sig. Tullen har i alla fall haft oerhörd utveckling av utveckling på grund av sin ledarskapsutbildning alltså nu. Mm. Ledarskapsutvecklingen alltså. Mm. Inom Tullverket de senaste åren. Mm. Har gett storartade resultat. Vilken motivation. Tillslagen har börjat resultera i enorma mängder beslagtagen narkotika. Mm. De jobbar numera på jobbet. Tullkriminalens underrättelsetjänst. Vän av ordning ställer frågan retoriskt. Vad gjorde de tidigare? Ja, det kan man fråga sig. Det kommer att visa sig. Ja. Och som sagt, folkbildningens fundamenta då. Det är att inte göra andras läxa. Hur gärna man än vill hjälpa sina barn alltså. Och de ska skriva en recension av en bok de har läst. Så läser de inte boken, man själv läser boken och skriver recensionen. Kan de recensera en bok då? Nej, det går inte. Människor måste tänka själva. Nå sina egna nya insikter för egen maskin. Man kan leda hästen till vatten. Men man kan inte få den att dricka. Det går inte. Och man ska inte ha förväntningar i det här folkbildningsprojektet.
Man lär sig och minska på dem efterhand. Mm. Man lär sig och minska på dem. Så länge man har höga förväntningar, då händer det alldeles för lite. Mm. Har man för låga förväntningar, då händer det alldeles för mycket. Mm. Det ska man tänka på. Man ska inte ha för höga förväntningar. Det blir man motstulen av helt enkelt. Och man ska alltid försöka att utveckla sig själv som individ och människa. Det är liksom hela poängen här. Och det därför ser det ut som det gör nu. Exakt som det ser ut i USA. Med det amerikanska valet. Det ska bli tydligt. Folk ska se att det har varit valfusk. Folk ska se att även i deras egna länder, andra länder, alltså i USA, så har det varit valfusk. De ska se den politiska adeln för vad det är. Mm. Så är det. Ja, ett skepp kommer lastat men inte till Italien alltså. Och Italien nobbar nu båtflyktingar och Frankrike blir jätteförargade alltså. Oh. Det där med Frankrike. Oh. Lite latcher där med Ericsson och etableringen och sådär. Och, oh, första andra världskriget. 30-talet. Mm. Ja, det får vi komma tillbaka till, tror jag. Eller ja, det gör vi. Jaha. Och som sagt, det här med bröd- och skådespelsverksamheten, det är vad det är nu. Och det här med fifflandet i fotbollsvärlden. Kommer ni ihåg den här gången, eller den här filmen då med den här korruptionsexperten på fotboll? Han som tog upp det här med Stockholmsbyråkratin alltså. Som har sabbat hela världen i 350 år. I dagens läge skulle man kunna säga att det framstår som lite mer uppenbart vad han menade faktiskt. I vår vana trogen så ska vi väl säga då att yes, äntligen, nu är det klart. Lite för höga förväntningar kanske. Det var ju ett par år sedan nu. Ja, men ändå då. Sådär. Lite speciellt Axel Oxenstiernas dagar. Korruptionen i dagens fotboll. Riggade matcher ner till division 5. Världens mest korrumperade nation när det gäller betting på fotboll. Mm. Ja, var tur att Lennart Johansson hade blivit inblandad i det där. Eller? Hur var det där egentligen? Kan det ha varit så att han sjöng som en jävla näktergal alltså? Ja. Kan det ha varit så? Jag vet inte. För det verkar precis som det här med fifla. Då, det innehåller ju fler saker alltså. Det är många parametrar, det är inte bara tv-rättigheter och sånt där. Och muter till de här direkt. Nej. Det är klart att det måste ha varit hårt då att sitta i det där riktiga jävla banditgänget. Alltså. Med Sepp Blatter och Platini och hela det här. Ja. Men det var ju en massa andra här. Det hade varit inte några fotbollsskolor och såna här grejer. Och liksom, det var ju rena katolska kyrkorna, höll jag på att säga. Ett barnmisshandelssammanhang, ja. Mm. Det verkar ju jävligt märkligt. Jag kanske missade det. Kanske de gjorde, ja. Ja, och en ny rapport. Fastighetsbranschen räknar med recession redan innan årsskiftet. Nu är det snabba puckar. För att det här ska bli optik värd namnet så måste ju händelseförloppen vara tillräckligt korta för att människor ska klara av att överblicka dem. Det går ju liksom inte att köra det här på 10 års spann då. Då har ju folk glömt bort vad som hände. Det finns ju inte ens. Koncentrationsspannen från början, när vi började med den här typen av sändningen, satt i bilen och höll på där. Och det var ju typ 2:30.
Längre kunde inte någon koncentrera sig knappt. Nu är det ju liksom, vi har ju världens kapacitet ur det perspektivet. Mm. Och det ska man tänka på, det är precis det som gills nu. Det gäller att få tillräckligt höjd på perspektivet. Och för att få det så måste det ha vidd i det här. Mm. Man måste kunna ta in många saker samtidigt. Och ju fler saker man kan ta in samtidigt, desto vidare perspektiv får man. Mm. Och desto längre fram kan man se. Ja, och det här special announcement då som ska vara idag. Och ja, jag undrar vad det är för någonting. Ja. Det kan ju vara både det ena och det andra naturligtvis. Och jag tror att det blir ingen militär. Ja, jag har förväntningar. Jag hoppas inte det i alla fall. Jag hoppas det går under ordnade former i den delen. Och hoppas på att den amerikanska konstitutionen håller i det här sammanhanget alltså. Mm. Att det här går att ta så att säga den civila vägen, om vi ska kalla det för det då, fast det, amerikanska militären står ju där i alla fall då. Mm. Det är ju liksom så. Blir det av nöden tvunget så kommer militären, och det är bara så. Och ja, det här är ja, Pelosi säger att Biden, inte Trump, borde ställa upp i valet 2024 när det här är över, det här mellanårsvalet alltså. Ja, det där är ju liksom, hur går det egentligen för Nancy Pelosi? Fancy? Ja, och hennes kille Paul där, de är plus 80, han som leker gömma hammaren då är. I kalsonger. Rutorna blir sönderslagna inifrån. Ja, jag vet inte. Så är det en buntband också. Jag vet, det verkar konstigt det där alltså. Ja. Och som sagt, den här Netflix-serien då, ja. Man får nog säga att det här är bland det mest tydliga exemplet. Alltså vad FBI gjorde då, vad de skulle göra då. De byggde upp då ett jättenätverk med personer och förlopp, betalningarnas alltså betalningsflöden och så vidare. Och lite grann som Sassman-historien där alltså. Så när man plockar in då olika delar av ja, det här då i verksamheten, och man gjorde dem till informatörer då, eller tvingade dem rättare sagt. De fick erbjudanden som de inte kunde motstå, så det är ett enormt nätverk. Men det var ju någon där, Warner där, som ja, det var liksom inte mycket att snacka om, men han, och det var sönerna det gällde, som hade tvättat pengar då i ja, storleksordningen, jag vet inte vad, men ja, det skulle väl bli något 100 år på kåken eller sådär. Han hade bara en sak att säga, jag hoppas de får bra advokater. Mm. Och då vet man ju faktiskt en sak, att han vet saker som inte FBI vet, eller i vart fall tror han vet det. Mm. Och om det var så allvarliga saker då, ja, så rötan går nog rätt djupt alltså, det verkar ju som det. Och i den här härliga soppan så har vi naturligtvis UEFA då. Mm. Det är ju konstigt alltså. Men där var det ingenting. Mm. Nej, det var ju inte det. Eller rättare sagt, ordförandena missade om det var något. De var helt, den federationen var helt ren alltså från korruption. Eller också så var det så här. Att det större perspektivet, det som vi pratar om här och nu eller alltid så, innehåller det här fotbollsperspektivet eller fotbollssituationen eller vad ska jag kalla det för. Och därför kunde man inte sälja det, för rättegångarna var ju stora delar bakom lyckta dörrar. Man ville inte ha någon exponering. Varför då tror jag? Hur kan det komma sig? Mm.
Inte kan de vara så jävla fräcka så de skickar ungarna som fotbollsspelare. Ja, vet man ju inte riktigt. Nej. Ja, möjligheterna är ju närmast oändliga. Alltså det handlar om folkbildning ur det större perspektivet. Så därför kan inte heller optiken bli allt för uppenbar i FIFA-delen då. Eftersom det skapar faktiskt kontraproduktiva opinionsbildningseffekter ur det ännu större och övergripande perspektivet. Det går alltså inte. Men den kommer ju nu, alltså den här serien. Ja, det gör den ju. Och det här med att lämna folk erbjudanden som de inte kan motstå. Det tror jag vi har nämnt en gång i alla fall. Minst. Ja. Det är speciellt alltså. Som bara fan alltså. Ja, och elrabatten för datacenter tas bort och nu blir molnet naturligtvis ännu dyrare då. Och ja, när den nya regeringen la fram sin budget var beskedet detsamma som från Finansdepartementet i september. Skatterabatten på el för data alla tas bort. Då. Vi har frågat tre molnjättar, AVS, Microsoft och Google. Och AVS behöver man ju bara slå på och titta på så ser man att det är Ericsson där. Och ja, Microsoft och Google klarar sig inte så långt utan telekominfrastruktur de heller. Så det, de har ringt till Börje och frågat då, eller till Jakob och frågat alltså, om priser på molntjänster i Sverige kommer att öka ännu mer nu. Den skatterabatt på el som har funnits för att locka stora bolag och bygga datacenter i Sverige är snart borta. Ja, fast jag kan inte, det kanske inte var priser på el det handlar om, va? Det är väl den där lagringen av det där tror jag också spelar någon roll. Det är den där FRA-lagen, det var den där som Centerpartiet, Annie Lööf och ja, just det. Han som har så konstig umgängeskrets. Ja. Undrar vad han inte fick för att medverka i det där. Det kan man ju fråga sig faktiskt. Ja. Beskedet kom framförallt som svar på den skarpa kritiken från Riksrevisionen som tydligt lyfte att skattesänkningen inte varit kopplad till några krav på bolagen att bidra till att utveckla energisystem, varken genom att göra dem mer effektiva eller låta andra aktörer använda spillvärmen alltså. Ja, det där är, ja, som vi skrev nyligen finns det många faktorer som pekar på att vi kommer att få se väsentligt högre priser på molntjänster under nästa år. Att molnjättarnas svenska elräkningar också kommer att öka lär knappast mildra den ökningen alltså. Ja, jag vet inte. Innehåller de där, i andra länder har de inte det behovet tydligen alltså. Jag vet inte vem de här länderna främst ska gynna. Är det sina egna befolkningar eller är det enskilda nyttomaximeringsintressen? Den frågan måste man ju ställa sig i det läget. Vilket är det egentligen? Jag vet inte. Det verkar dråpligt det här nästan. Det är en optik som aldrig har synts. Så är det ju naturligtvis. Ja. Hur viktig är elrabatten för till exempel Microsoft? Vi har ett antal faktorer, ungefär 30 olika, som avgör var vi etablerar oss. Och det är en av faktorerna, men det är inte helt avgörande. Nej. Vi får analysera närmare då, vad som händer. Alltså. Ja, de kan väl försöka lägga den där serverhalsverksamheten någonstans där de får förvara data på det sättet. Och flytta över gränserna hit och dit. Bara det liksom. Hur går det till att flytta den där datan över gränserna när man inte får? Hur går det till? Jag menar, tänk om någon lyssnar genom växlarna när de gör det. Det vill ju till att den som kontrollerar transmissionen är så att säga med på båten. Jättekonstigt alltså. Borde det inte sitta liksom en sån här kontrollfunktion på alla växlar som säger att det liksom inte strömmar amerikansk valdata liksom till, genom mystiska snirkliga sladdar? Jag vet inte. Det där med transmissionen verkar viktigt. Faktiskt, ja.
Så ja, det där är som det är helt enkelt. Och jag vet inte om det är liksom så mycket ord. Jag tror vi pratar faktiskt nästan tillräckligt om det där. Och orsaken är att AVS investerat i Sverige och Norden och påstår man har aldrig varit några skatterabatter. Vi investerar här för att vi ser en stor potential i landet och regionen. Ja, det kan man ju säga eftersom hela AVS verksamhet bygger på Ericsson. Det kan man nästan säga faktiskt. Och vår lokala AVS-region med datacenter i Mälardalen då, den som försörjs då via linan upp till Torpshammar då främst, och den transformatorstation man har byggt där som ser ut som Cape Canaveral ungefär. Ja, stödjer idag verksamhet och tillväxt hos lokala kunder och organisationer av alla storlekar, och den bidrar till att skapa ett blomstrande ekosystem av startupföretag såväl i storstäder som i glesbygd som bygger sin verksamhet på AVS alltså. Och vår etablering och våra investeringar i Sverige och Norden är långsiktiga och vi är här för att stanna, och det kan man väl faktiskt tänka sig på det viset. Men frågan är om hela delen av det där, man kan tänka sig att AVS då som har haft hand om underrättelsetjänsterna, CIA:s och FBI:s informationshantering då, tillsammans med Ericsson. Mm. Om det är meningen att det ska lagras i Mälardalen. Jag vet inte. Borde inte det finnas liksom någon stopp från det där? Och då måste man ju liksom veta att de här som har de här transmissionen då, kontrollerar den då så att säga, att inte de låter det här bara passera någonting. Det verkar ju vara liksom en superviktig pryl ur det perspektivet. Och ändå verkar de ha glömt bort det helt då, eller har de inte gjort det? Eller kanske de inte har gjort det? Alltså. Det skulle i så fall innebära att då är det där telekominfrastrukturbolaget faktiskt medvetet om det där. Mm. Och kanske pysslar med avlyssning och sånt också. Mm. För den saken skulle de inte annat. Och kollar att det inte rör sig en massa saker hit och dit som inte ska röra sig. Mm. Jag menar, det måste ju vara oerhört lätt för ett sånt bolag att hålla på med hackerattacker, överbelastningsattacker och så vidare. Eller? Ja. Vi får väl se. Det behöver vi inte vänta på i och för sig. Men ja. Ja. Och som sagt, de här vinsterna då, i de här sammanhangen så är väl kanske inte pengarna och sådana här helt primär grej alltså. I andra sammanhang är pengar en helt primär grej, och det handlar till exempel om elprischockerna, och den kom av sig nu helt plötsligt alltså. Och det kan bli låga priser resten av år plötsligt alltså. Elprischocken är över, skriver man då i Ny Teknik alltså. Och ja, det kan bli låga priser resten av året alltså. Och orsakerna är flera, bland annat en överspelad norsk vattenbrist alltså, likaså gaskrisen i Europa. Utsikterna är goda för fortsatt relativt låga elpriser resten av året. Jaha, det var konstigt, bara sådär alltså, man vet ju inte liksom, är det något geopolitiskt som ändras eller vad fan är frågan om? Nej, jag vet inte. Ja, rekordnivån 3 kronor per kilowattimme i Sydsverige i augusti har förbytts helt. I oktober hade snittkostnaden kommit ner till 80 öre och var därtill med lägre än samma månad i fjol, faktiskt lägsta sedan juli 21. Då. Snart halvvägs i november ligger snittpriset på 40-45 öre kilowattimmen i Sydsverige, elområde 4. Vi kan betrakta som historiskt normala nivåer. Högre upp i landet är priset lägre. Ja, de senaste dagarna har hushållen kunnat tanka sina elbilar eller dragit på elvärmen i huset till extra förmånliga villkor. Ja, priset på elbörsen Nordpol har stundtals några timmar, nattimmar, alltså legat på minusnivåer de senaste dygnen när vindkraftverken snurrat för fullt. Fast med diverse påslag, skatter och moms handlar det inte om att få betalt för den förbrukade elen. Nej. Snittpriset under fredag och lördagsdygnet har varit 2 öre kilowattimmen alltså. Ja, jag vet inte. Ja. Och sen blir det då dyrare då, säger man så här, att så billigt blir det ju inte när vintern och kylan slår till, men ändå det värsta befarade prischocken har kommit av sig alltså. Och det där är ju lite konstigt alltså. Decemberkontraktet har gått ner alltså. Ja, för själva tillverkningskostnaden, produktionskostnaden för elenergin där, den verkar ju inte bli dyrare. Den blir ju snarare mindre då i så fall. Ja, det blir ju så alltså, per
enhet energi alltså. De fasta kostnaderna är ju vad de är, och slås de ut på fler så blir det sjunkande. Det där är ju konstigt. Hur man än gör så verkar det här resonemanget som man har fört verkar vara den här produktionssidan, konsumtionssidan, och så den här mystiska säcken här då. Det går en ledning så här emellan. Sen så händer det något i den här mystiska ledningen. Nu verkar det inte vara så lätt för någon att förklara hur det här egentligen går till alltså. Nej. Det är ju för märkligt alltså. Ja. Och ja, man vet ju inte. Kanske det är folkbildning, det kan man ju nästan tänka sig. Allt började emellertid med en liten puss alltså. Och ska nu Kristersson hålla på och kindpussa folk alltså? Ja. Ja, det där med Kristersson är ju en speciell grej alltså. Ja. Han påstod att han älskar svensk kultur. Sen händer något faktiskt då. Det känns olustigt, det är perverst att ta upp det här. Men Kristersson träffar Sanna Marin och det som hände sen kan jag bara inte skaka av med, skriver man i Aftonbladet. De två nordiska statsministerna hälsar på varandra med en kindpuss. Vad är det som pågår? Det är kusligt. Något står inte rätt till. Det är inte min kultur. Ulf Kristersson älskar Sverige och svensk kultur. Han ville försvara den till en sån grad att han var beredd att utvisa folk som inte förstod sig på det svenska levnadssättet. Nej, något har hänt alltså. Jag söker svar lite bakåt i tiden. Efter något som kan ha förändrat Ulf Kristersson, skakat om honom, så i grunden. Till slut hittade det. Allt som behövdes var ett toppmöte. Ett visst toppmöte i Bryssel. Kristersson åkte ner till Europa på sitt första sammanträde med övriga EU-ledare och återvände som en förändrad man. Det såg ut som han skrattade lite åt deras skämt. Han liksom bugade sig lite grann. Till och med Sveriges Radios Europakorrespondent Susanne Palme noterade detta. I en sändning efter toppmötet konstaterar hon att Kristersson är trevlig. Han vet hur man för sig. Särskilt i jämförelse med vår förra statsminister. Det vi sett på bilderna här är ju att han gått omkring med ett stort leende på läpparna. Han stod i en stor grupp tillsammans med några andra EU-ledare och det såg ut som han skrattade åt deras skämt. Han liksom bugade sig lite grann, säger Susanne Palme. Ulf Kristersson är precis där han vill vara. Under flera år har han känt sig orättvist behandlad, berövad sin roll som statsminister. Hans kompetens har inte blivit erkänd. Nu får han äntligen vara med. Han skrattar med de andra stora ledarna, bugar sig lite lätt och suger åt sig av deras kontinentala gras. Han är lite fransk i sin stil, Ulf Kristersson. Så är det bara. Han skäms inte för det. Sveriges Napoleon är inte rädd för att kindpussa sina jämlikar. Lätt som en fjäril skrider han till verket när chansen ges. Visst, Magdalena Andersson var lite barsk. Ja. Hon neg knappast åt några skämt i Bryssel. Var säkert inte särskilt populär. Men jag glömmer aldrig när hon träffade Tysklands Olof Scholz och räckte fram handen som en bandyklubba. Spikrak, kroppen så långt från förbundskanslern som möjligt. Så beter sig en riktig svensk statsminister. Jag bläddrar bland fotorna på Kristersson och Marin och jag inser att jag underskattar honom. Han vet precis vad han håller på med. Han tänker krossa allt vi står för. Inget tunt regeringsunderlag kan hindra honom. För att vända landet upp och ner. Allt börja med en liten puss. Är alltså i Aftonbladet då. Och ja, vad ska vi säga. Han kanske vet precis vad han gör. Kan det vara så? Mm. Kan det vara folkbildning? Det här. Mm. Ska folk undra? Ska folk reflektera? Ska folk ifrågasätta sina egna känslogrundande värderingar? Kanske göra dem till sina tidigare känslogrundande värderingar. Kanske är det det här handlar om alltihop. Ja, kanske det. Det är väl speciellt alltså. Ja, och vad ska man säga? Det här med att girigheten är drivande. Mm. När en vän i nöd blir en vän i girighet alltså. Det där är lite speciellt det här med girigheten. Mm. Vi kommer tillbaka till det också faktiskt. Och en fråga som många undrar är ju inte varför Ukraina inte själva söker som stat alltså lån hos banker.
i det här? Varför är det hela tiden frågan om att alla andra länder säger att nu måste vi bidra? Det är lite omvända världen. Men det verkar ju konstigt. Och sen ger de bort alla vapen också. I alla fall avgörande delar skulle man kunna säga. Och sen ser man till att göra nybeställningar så att det krånglar liksom. Ja, det där är ju väldigt märkligt. Alltså. Det ser ut som man har tänkt till här alltså. Ja, och Billström är alltså positiv till lånade pengar till Ukraina. Alltså EU-kommissionen har föreslagit att EU ska ge Ukraina 18 miljoner euro, alltså 200 miljarder spänn under 23. Och det ska ges i långsiktiga lån som ska betalas tillbaka under 35 år med början 2033. Och då kan vi säga, har det inte blivit något av någonting innan dess, då sitter vi lite risigt till skulle man kunna säga. Men det kommer inte att hända helt enkelt. Och pengarna ska EU få ihop genom att låna, något som svenska regeringar brukar vara skeptiska emot, men som utrikesminister Billström är förhållandevis positiv till alltså. Frågan om EUs nya ekonomiska stöd till Ukraina ska avgöras i december då av finansministrarna. Inte heller några nya sanktioner mot Ryssland är aktuella just nu alltså. Även om Billström gärna ser en fortsättning på de här alltså. Ja, det verkar upptrappat alltså. Det verkar konstigt alltså. Det gäller ju att föda det här alltså. Och det här elprisraset alltså, det stoppar naturligtvis inte en räntehöjning alltså från Stefan Ingves här alltså. Ett utfall klart under Riksbankens prognos. Den rariteten ligger i korten inför tisdagens inflationsutfall efter att elpriserna har rasat. Och det lär ju inte stoppa Stefan Ingves från att slå till med ännu en jumbohöjning, skriver Viktor Munkhammar i en analys i Dagens Industri. Och det här går ju liksom inte ut på det. Det måste ju bita. Och det här elpristramset, det har ju nästan alla förstått. Att elförsörjningen ska inte ligga i händerna på enskilda nyttomaximeringsintressen och framförallt inte i andra länders regeringars händer. Det finns ju bara inte. Vad är det för jävla system liksom? Det kan man säga så att den svenska befolkningen köper inte den typen av jävla dynga längre. Det är plånboksbusiness alltså. Då är det plånboksbusiness. Och den är färdig nu så att säga. Men nu kommer ju det där också. Räntan alltså. Och banken. Kommer vi tillbaka till den här skuldmätten. Vad beror allt det här på då? Ja, man måste ju få en slant när man sätter in pengarna. Men det är en dumma jävel liksom. Inte fattar någonting ännu liksom. Ja. Som sagt, man får ta det delar. Och det gör ni fantastiskt alltså. Ja. Och ja. Herr Szymanski, han tycker minst att han ska toppa Bengt Dennis där och så vidare, och det var för vibblig för sig då, men skitsamma då, och köra med 1000% istället, när man så vill få fart på det här, och kan man säga så här, man ska inte vara otålig heller alltså, man ska ha tålamod alltså och inte ha för höga förväntningar. Och som sagt, Sergej Lavrov uppges har lagts in på sjukhus, Ryssland dementerar det här naturligtvis då, och det har vi gått igenom tidigare här, så det är liksom, och ja. Som sagt, ja, ryss utrikesminister råder västerländska medier att skriva mer sanning alltså. Ja, det är lite märkligt alltså. Jag vet inte. Alldeles efter det här med brittiska premiärministern också, isoleringen och... Jag vet inte. Och ja, Maria Sakarova säger att hon läste amerikanska och brittiska medieberättelser med utrikesministern och säger att vi trodde inte våra ögon alltså. Det där är ju liksom, ja, det där är ju som det är alltså. Vad går det ut på? Kan truss och Sunak har varit vidtalade på något vis? Kan de ha fått, ja... Oemotståndliga erbjudanden, ungefär som de här FIFA-gubbarna. Men de chansar inte på det här med advokaten. Han som visste där med sina söner att det fanns mer. Ja, det där är ju lite udda, får man nog fan säga. Det får man nog fan säga. Och
Och Zelensky tilldelas amerikansk frihetsmedalj. Och det är väl en optik som heter duga, vill jag påstå, i det här läget. Och jag tror väl att möjligen så kokar det väl ihop här nu alldeles till det här med George Bush, Bandar bin Sultan, BAE, Al-Jamamah-fonden, Luton-moskén, 9-11. Ja. Ja, vi får väl se alltså hur det blir med den saken. I Mexiko så protesterar man mot förändrade vallagar och ja, den djupa staten finns även i Mexiko och man kan väl säga att man kan slå Ericsson Mexico history med mellanslag emellan sådär, så blir man väl strax varse kanske. Om det där kan kanske ha pågått en månad eller ett par år. Ja. Det brukar ju vara så på den kontinenten faktiskt, att det har pågått något år alltså. Och som sagt, det amerikanska valet är ju speciellt och 17% av demokraternas valdeltagande på valdagen i Maricopa County då, skulle man kunna säga, verkar inte så jättemycket alltså. Men de vann, eller fick över 50% alltså av rösterna. 17% demokratiskt deltagande och fick över 50%. Men det är inte så dåligt ändå. Och det här röstfusksexponeringen som nu pågår, den kommer pågå till dess att tillräckligt många spyr på den. Så är det. Och ingenting annat. Ja. Och det visar sig nu att det dök upp några röster här alldeles just, eller just nu, men för ja, några timmar sedan. Alltså, då fick Carrie Lake plötsligt mycket mer röster och Katie Hobbs mycket färre röster. Eller i vart fall inte lika många. Ja, det här är ju väldigt märkligt alltihopa alltså. Och dussintals republikanska väljare i Arizona beskriver hur röstsedlar inte räknas. Röstsedlar kastades bort och människor inte fick rösta. Och The Gateway Pundit rapporterade på tisdag morgonen att när vallokalen öppnade i Maricopa County klockan 6 på valdagen fick väljarna veta att räkningsmaskinerna inte fungerade alltså. Och ja, det var ju konstigt i allt det där. Och, det verkar som det är väldigt, väldigt noga riggat också. Både valfusket och övervakningen av valfusket. Ungefär som det här med FIFA alltså. Man lät dem ju fortsätta med sina mutor hela tiden. Och varje gång när man hade tagit dem så fick de ett erbjudande. Och sa, nu gör vi så här så gör du som vi säger. Annars får du 75 år eller 100 år eller 200 år eller och oräkneliga penningböter och så vidare. Ja, det verkar liksom vara ett genomgående modus operandi i de här sammanhangen. Och samtidigt tystna. De läcker ju inte de där utredningarna på de som är på riktigt. Medan de som inte är på riktigt verkar läcka som ett jävla såll alltså. Av någon anledning. Man skulle kunna säga att de här läckorna, det är inget cirktecken. Nej, det kan man säga. Faktiskt. Kan man säga faktiskt. Ja, och girighet höjer priser här i Sverige. Och det där är ju liksom ett tema nu som i USA pratar man om greedflation då i skuggan av prischocken på framförallt energi, passar företag helt enkelt på att höja sina priser mer än nödvändigt och allt för att tjäna mer pengar, alltså inflation på grund av girighet med andra ord, men inflation är ju naturligtvis inte prishöjning, utan prishöjning är en hypotetiskt möjlig konsekvens av inflation. Priset kan kanske hypotetiskt
öka på grund av ett ökat inflöde av pengar. Mm. Varför det, varför, de här pengarna som skulle trängas om att beskriva priset på ett givet antal varor alltså då. Mm. Ja, exakt. Och men statliga med siffror och statliga konjunkturinstitutet som bas har ekonomen Daniel Lind räknat på hur företagsmarginaler utvecklas. Lind är knuten till produktivitetskommissionen som är ett initiativ från industrins fackliga organisationer. Anmärkningsvärt resultat minsann alltså. Och inte under någon period under de senaste 30 åren har det mått man använder för att mäta företagens extra prishöjningar ökat snabbare än nu. Lustigt nog alltså. Lustigt nog alltså. Hur fan kommer det här sig? Mm. Det är svårt att förstå alltså. Ja. Ja. Kanske människor skulle vara lite mer vakna på det här då. Kan det vara något? Ja. Industrin har med god marginal lyckats höja sina priser för att täcka ökade kostnader. Jordbruket också. Och i handeln är det framförallt de stora grossisterna som passar på att öka sina marginaler. Girig flaktion alltså. Mm. Om det ordet finns. Det kanske skulle... Man kanske kan använda greedflation ändå. Alltså. Mm. Men det är lite speciellt. Alltså. Ja. Och man kan väl säga att analysen av den här jävla Pettersson eller Persson då som har skrivit det här. Ja. Den är ju vad den är va? Ja, det är inte bara en moralisk fråga, skriver han då. Om lite mer än en månad startar avtalsrörelsen, löner och anställningsvillkor för drygt 2 miljoner löntagare ska förhandlas. Situationen är extremt svår nämligen. Ja, den kan beskrivas som stigande räntor och en inflation som tangerar tvåsiffriga tal och reallöner som faller tillbaka nästan ett decennium. Det går att prata om hjälporganisationer som nu träffar helt nya grupper, om pantbanker som upplever en rusning eller om barnfamiljer som helt enkelt inte vet hur det ska finnas mat på bordet i slutet av månaden. De svenska fackliga organisationerna är ansvarstagande. Va? Ja. Ända sedan Saltsjöbadsavtalen höll jag på att säga. Men ja, de vet att allt för stora löneökar kommer att driva på inflationen. Det var ju det där vad inflation var för någonting, och det här är ju sånt som handlar om John Maynard Keynes och det här som vi börjar med i det här skuldmättnaden och ja, som sagt, det blir ju speciellt alltså, och ja, därför är de krav som presenterades i förra veckan försiktiga. Industrins fackliga organisationer kräver en höjning på 4,4% en bra bit under inflationen och väl inom ramen för vad näringslivet kan bära. De vill dessutom ha en satsning på det som har de lägsta lönerna. När det är dyrt att leva drabbas den som har det dåligt betalt hårdast. Alltså. Måttfulla krav ändå. Arbetsgivarnas reaktion handlat om att företaget inte har råd. Men vad fan tror idioten liksom? Varför tror de att man driver företag? Det står ju i aktiebolagslagen vad som är syftet. I förhållande till ägarna. Det finns liksom ingen diskussion. Det där är ju någon slags jävla konstigt i 30-talsromantik som slog ut i blom med folkhemmet och de vanföreställningar som det byggde på. Det får vara slut med det där jävla. Ja, men ska vi införa det rasbiologiska institut och myrdalska grönsakstallrikar, höll jag på att säga. Ja, men Myrdal var ekonom, den manliga delen, och den andra var en toka som höll på med social ingenjörskonst och beundrade Margaret Sanger. Det var Stockholmsskolan på gubben alltså. Mm. Och sonen Jan var kompis med den här fantastiska ambassadören i Sverige som gav bort Kinas telekominfrastruktur till Ericsson när han kom tillbaka dit. Mm. Är det här något svårt eller? Jag tror inte det är så svårt faktiskt. Jag tror de flesta som följer det här i alla fall. Ja, arbetsgivarnas klagosång skulle låta mer trovärdig om inte siffrorna visat hur man har använt dyrtiderna. Ja. Dyrtiderna, dumjävel liksom.
Inte ens den är hemma. Hur fan är det med den här produktionssidan, konsumtionssidan och den här grejen i mitten där? Vad är han där någonstans i resonemanget då? Vad är pengar för någonting? Inte vad de gör. Vad är pengar och vad för det med sig för konsekvenser för den ekonomiska utvecklingen på lång sikt? Ovillkorligen. Krävs det tillväxt eller inte tillväxt? Ja, jag vet inte. Men det är ju själva fan alltså. Det får liksom, kom igen nu, lyft sig själv i håret faktiskt. Ja, det här med prishöjningar, ja, matvarulån kanske, kan det vara något? Man vet ju inte. Mm. Det där är ju lite speciellt alltså. Matvarulån utan amorteringskrav hos affärsbankerna. Ja. Kanske funkar inte av någon anledning. Nej, jag vet inte. Och som sagt, det här är en jätteapparat globalt alltså. Och det är ett regelrätt krig alltså, fast inte med kulor och missiler eller kinetisk militär verksamhet alltså. Det är inbördeskrig i USA lika förbannat. Och det här inbördeskriget smittar av sig genom den djupa statens interna informationsflöden. Mm. Som global företeelse nu. Och därför blir det inbördeskrig överallt alltså. Och det går inte heller att säga när allt det här är över. Och som sagt, det är vad det är. Och det måste belysas att det svenska rättssystemet inte varken har möjlighet eller förmåga att hantera. Vilja ska jag väl säga. I det här. Att hantera den här situationen med Ericsson till exempel som global företeelse. Det måste bli så. Men man behöver inte vara orolig för att det inte kommer att... De sitter ihop alltså. När det gäller till exempel Investor så är det så här att ja, eftersom det sitter samma personer i det här så blir de andra bolagen kontaminerade. Så de är smittade. Så är det. Och då finns det bestämmelser för globala oligarker som håller på att finansiera terrorism och sådana där avarter till beteende. Det finns nya svenska lagar som gäller tidningar och andra. Det finns terroristlagstiftning. Undrar hur det har kommit till. Vad är syftet med de där grejerna? Jag har sett att ni har anammat en lilla... Ja, jag har släppt i den här förtalsen, men naturligtvis så är det ju. Alltså. Det, man måste förstå att det är inte bara... Ja, jämmer och elände. Man måste lyfta blicken för att se klart. Så är det. Man kan inte stå och titta ner på skorna och tro att man ska se hela skogen. Man får klättra upp i det högsta trädet helt enkelt. Men det börjar ni göra jättebra. Det är jag jätteglad för att ni har gjort nu. Och det som sagt, det är grundtonen eller vad vi ska kalla det. Det är fortfarande samma strukturer vi har att göra med. Det har inte hänt så mycket i den delen. Det kan inte göra det heller för än dess att... En tillräcklig förståelse för, inte bara för naturen på den här typen av problematik, utan också vilka individer och strukturer som medverkar i det här. Alltså. Då kan man börja, gå inte att göra det innan alltså. För då riskerar man att missa det här. Det måste byggas från botten. Förändringen måste komma nerifrån med den insikten alltså. Fisken ruttnar från huvudet alltså. Så man kan säga att ja, allting är för fan korrumperat. Nej, det är säkert inte korrumperat på lägsta nivån i många strukturer. Det tror jag inte. Och inte kanske på några nivåer ovanför det heller. Alltså, det behöver inte vara så. Men man kan säga så här att verkschefer och andra i det här landet ser nog ut att ligga i farans riktning för att inte alltid har satt befolkningens väl och ve främst i alla fall. Ja. Kanske mera deras vi i sådana fall då. Ja, möjligen. Sådär.
Ja, och allt trixande med valen då. Och ekonomin är ju som det är. Det här systemet är den djupa statens system och det gäller att exponera det för hela befolkningen och hela världen. Alltså, eftersom det är ett globalt system med Bank of International Settlements, alltså högst upp i det här. Centralbankerna, centralbank och så vidare. Mm. Med sin Baselkommitté som styr bankregleringarna på hela planeten. Ja, och ja, det gäller att rasera hela den djupa statens system. Då ekonomin är en stor del av det här. Naturligtvis det här med Jallarhornet, opinionsbildningen, informationshanteringen. Mm. Ekonomin och betalningssystemen och det valutafinansiella systemet, monetära systemet är ju också en rätt så stor del i det här. Och sen har vi ju den där lilla detaljen med den kinesiska militära verksamheten som, ja, whatever liksom. Mm. Som sagt. Ja, det här är viktigt alltså att även exponera då, speciellt kanske USA nu, att man på sikt, nu kommer ju naturligtvis då de patriotiska republikanerna att vinna. Inte de här egennyttiga republikanerna. De kommer inte att vinna. Det är bara så alltså. Men det gäller ju samtidigt att exponera de här rhinosarna ordentligt. För man ska inte tro att det här liksom, när vi har gjort det här så är det över. Då kan allt återgå till det normala. För så är det inte. Det här är ju liksom en som, ja, medborgare eller medmänniska i ett samhälle, då är ju inte liksom inte ansvaret slut bara för man har förstått vad som har felat eller felats i det som har varit. Man kan liksom inte släppa det och slappna av i det här. Det är liksom en, ja, det är ett samhällsansvar helt enkelt som man måste få människor att acceptera och faktiskt ta. Det är bara så. Det går inte annars. Och ja. Och man kan ju komma ihåg då i alla fall att då finns militären bakom i det här amerikanska fallet. Och det bygger på den amerikanska konstitutionen. Och det är som sagt, Gustav III var en stor anhängare av det amerikanska frihetskriget. Även om han hade sina sidor som kung naturligtvis. Det får man ju inte heller sticka under stol med. Men annars, Svenska Vitterhetsakademin och de här grejerna i sin ursprungliga tanke var någonting annat än vad det blev alltså. Såklart. Och ja, vi ska komma ihåg att det här med militär är en rätt så bra grej just nu i alla fall. Och det gäller ju då att man ska då förstå de här större perspektivvinklarna nu. Alltså i en större utsträckning och omfattning hela tiden alltså. Och man ska engagera sig i att utvecklas. Man ska inte sitta fast i en enskild fråga. När frågor är intellektuellt döda så kan man ju lämna dem då, för det är liksom rätt att sluta när man börjar då. Eller börjar när man slutar, rättare sagt. Och ja, det här är som Bill Gates sa då, att det är ett inbördeskrig och det här skulle bli ett hängande val. Och det är väl så det är då, faktiskt. Det är ju bara liksom att konstatera det. Och det måste räknas om det här valet och jag har sagt att det här ska falla in här och då kommer det att göra också. Det är liksom inget snack om den saken. Och motor i det här har ju varit Ukraina nu. Som vi sa att det skulle bli. Och det kommer ju naturligtvis bli mer Ukraina då. Man vet ju inte om Xi Jinping tar upp det här med betalningar och sånt. Han har väl lite att säga om de grejerna. Han har ju rensat lite där. I de egna leden. Så någonting han har säkert att säga. Det skulle jag ju kunna tänka mig i vart fall. Och ja, det här som ska exponeras alltså, det är den djupa statens paladiner överallt i så stor omfattning som krävs. Och så stor omfattning som krävs, det bestäms ju av målgruppens förståelse. Mm. Vi förstår det här nu här, det är ju en sak liksom, men vad förstår de andra? Mm. Det kan man ju säga är en annan fråga. Ja. Och i USA har vi allt det här med Durham. Vi har det här med Seth Rich, laptopen och så vidare och så vidare. Ja, det är liksom
visar sig också att demokraterna och den djupa staten använder pengar som sänds över till Ukraina för att betala demokratiska valarbetare. Och ja, det var amerikanska skattepengar som tvättades och återfördes också dessutom. De var småsummor och alltid 10% till Biden och så vidare. Och ja, den här Sam Bankman, ja, frider. Mm. Det verkar ju liksom, kan det verkligen vara så? Det är ingen sätt, ja. Jo. Man undrar vad han har gjort i övrigt. Det kan man säga, i alla fall. Ja. Och han var på väg att dra till Argentina men sa att han inte flydde då. Och, ja, jag vet inte. Och kongressen delar ut de här pengarna till Ukraina och Ukraina, ja, investerar i ett företag till exempel, och företaget donerar pengar till en välgörenhetsorganisation och välgörenhetsorganisationen donerar pengarna till demokraterna till exempel. Mm. Ett sätt är en kedja. Ja, vad ska man säga? Det är liksom, det här har ju tagit lång tid att så att säga etablera. Mm. Men hur lång tid det har planerats i motverkans syfte? Det är bra mycket längre om man tror. Framförallt blir det ju lite annorlunda när man bestämt sig för den här artificiella intelligensen som verktyg alltså. Mm. Då räknar man ju på ett annat sätt. Och det är lite annorlunda när man utgår ifrån allas bästa i förhållande till enskild nytta i perspektivbildningen. Mm. Det är därför hastigheten är så viktig. Mm. Och när man har fått in tillräckligt mycket mätdata då så att säga. Mm. Och det omvandlas till metadata där då. De här preferenskartorna alltså. Mm. Då sätter det här en jävla fart alltså. Så är det ju. Mm. Och så har det gjort. Ja, det här är ett faktum och ja, den här valdagen i USA har blivit en vecka och fortfarande är det inte klart och som sagt, det kommer inte att bli klart på ett bra tag heller. Mm. Det går inte. Det går inte. Det handlar om manegen. Det handlar om hur mycket man har krattat. Faktiskt. Ja. Och som sagt, Donald Trump säger nu i alla fall att inget för honom blir det med talman. Men ja, vi får väl se. Det är en möjlighet som finns där. Och andra sidan som vi har sagt, och det spelar väl ingen roll om han är där eller inte. Kanske Kevin McCarthy gör det där istället. Han behöver väl inte hålla på med sånt liksom. Sitta och snaska i tv liksom. Alltså 3 gånger får man vara i tv. Eller i tidningarna. Det är när man föds. När man gifter sig och när man dör som farmor. Mm. Annat kallas för exhibitionism. Otillbörligt bekräftelsebehov. Ah, ja. Ah, ja, det är så. Och strömmen är cirka 37 gånger dyrare att producera alltså än för 2-3 dagar sedan. Och ja, som sagt, jag vet inte, det här börjar ju bli liksom sådär. Och den här donnan som har gått med ryggsäcken där med sprängmedel i, det får väl se egentligen vad det visar sig vara. Men vi kan väl vara säkra på att den turkiska underrättelsetjänsten känner till någonting om det här. Och det handlar ju då det här med att vara en inkubator för terrorism. Och det kanske inte varar så länge till helt enkelt. Mm. Men kanske den svenska militären har till någon del i alla fall visat de kvaliteter som kanske ska vara hos, eller rättare sagt, har visat på den själsliga utveckling som ska gälla för någon som ska vara militär. I så mått. Kan det vara så? Det kan man nog nästan säga att det är nog så, ja. Men frågan är hur stor den här delen är. Mm. Ja, Y-fronten där alltså, underlivsporslin. Mm. Den här lagen som Sverige, terroristbrottslagen 2022-666 alltså, det är ju konstigt alltså, faktiskt. Mm. Men att tro att det finns en massa folk i den nya regeringen som har hamnat, gått igenom de här partifiltrena, det vet jag inte om liksom, det var väl ändå
ja, det var IG på en sån kommentar nästan alltså. Faktiskt. Och turkarna säger ju då naturligtvis att det är faktiskt det är terrorister bakom det här. Det är ju lite märkligt. Faktiskt. Mm. Inte alls märkligt alltså. Mm. Det är nästan som att man anar att dramaturgin är skapad med ett syfte att landa i ett visst utvecklingsförlopp gällande vissa inkluderade parter. Ja. Jag tycker det verkar lite konstigt alltså. Faktiskt. Västafrikanska länder, eller ett land i alla fall, har börjat exportera flytande naturgas. Alltså. Mm. Ja, Mozambique där. Jag tror Sida-projekt där också. Men, skulle det i så fall, om det här finns motverkan mot den djupa staten i Sverige också? Det behöver ju nödvändigtvis inte vara tillkommen på eget bevåg, om man säger som så. Det kan ju vara tillkommen ungefär så när man rätar upp Sida, och att man inte har kunnat komma till slutet i det beror på att slutet är lite för stort för att exponera med hänsyn taget till vad som pågår i det här. Då. Mm. Alltså fotboll i all ära, men det är knappast ett globalt folkbildningsprojekt i alla fall att det har pågått korruption i FIFA. Det kan inte komma som någon, men visst. Mm. Ja, som sagt, och strategi för Sveriges utvecklingssamarbete då finns det på regeringen.se. Mm. Och sen blev helt plötsligt Kristersson sådär kindpussig, liksom proffsig. Mm. Inte så bonsk som Magdalena. Nej. Mm. Nej, jag tror inte Magdalena är så bonsk egentligen. Alltså, faktiskt, jag tror hon är speciellt. Och det kommer en artikel på Russia Today idag om amerikanska sängkamrater, alltså av en amerikansk journalist. Det är en otroligt innehållsrik artikel alltså, och den är bra, alltså jättebra. Och vad ska man säga, det säger ju mycket av det här som vi har beskrivit allting då, fast lite mindre sådär att ska vi säga så här, typ att Josef Stalin blev då rasande när han i mars 45 fick reda på att hans förmodade allierade från andra världskriget, Washington, förhandlade med de ryska nazisterna, tyska nazisterna bakom hans rygg. I själva verket, enligt berättelser från vissa historiker, startade den amerikanska spionen och blivande CIA-chefen Allan Dull i huvudsak det kalla kriget när han förde hemliga samtal med Waffen-SS-generalen Karl Wolf när Hitlers regim närmade sig sin kollaps. Och vi kan väl säga, det är klart, den här journalisten, man kan inte kräva om honom så himla mycket alltså. Det går inte att kräva av liksom det där med att han ska gå och kolla med Sullivan Cromwell och kolla det här, vilka som företrädde Wallenbergs eller Investors intressen i Washingtonförhandlingarna och Bosch-affären. Det går liksom inte att ha koll på allting. Vi har ju inte koll på allting. Egentligen kan man säga, vi har kanske inte, alltså, okay, vi kanske har mer koll då. Det har vi nog naturligtvis, vi är lättare och vi utgår från rätt punkt. Men går man lite från fel punkt, då är det inte alls så lätt att förstå det här. Och det här med vad sa Stalin egentligen om de här papperna med Raoul Wallenberg? Alltså, var det några som hade samarbetat med nazisterna sedan långt före 38 och så vidare? Det kan man inte begära att han ska veta. Han vet knappt vem Raoul Wallenberg är ens. Så det går liksom inte. Det blir lite tokigt. Men det här är ju, så att säga, viktiga insteg då i det här, eller inspel för den amerikanska befolkningen, där det blir viktigt då att hänvisa till det här Free People's Movement. För vi fick en underlig dröm en natt då så där, och vi såg syner så här, och Jesus och det där ljuset. Men de måste liksom upptäcka, nu ser de det här, det är konstigt, jag menar Allan Dull liksom, jättekonstigt då, och Stalin. Och USAs president Franklin Roosevelt och Storbritanniens premiärminister Winston Churchill hade kommit överens om att de ena skulle acceptera ovillkorlig kapitulation för nazisterna på grund av Hitlerregimens monstruösa brott
då. Och när Dahls Wolf-samtalen kom fram berättade Franklin Delano Roosevelt efter det upprepade gånger och felaktigt för Stalin att ingen förhandlade med tyskarna och den georgiske generalissimon var inte sådär helt övertygad om. Han misstänkte att hans västerländska allierade manövrerade för att hålla tillbaka Sovjetunionen och ockupera territorium som annars skulle kunna tillfalla Röda armén. Men det, till saken var väl så här också. Han kände ju till då Manhattan-projektet sedan Bautalänge sedan sådär och så vidare och så vidare. Och så ja, men det blir ju så här lite, ja, lite gulligt nästan sådär. Men ja, det är ju, samtidigt är det så jättemånga anslag i den här artikeln som är väldigt bra då. Och sovjeterna hade anledning att vara misstänksamma. Vissa, Washington inklusive Dahl, såg Sovjetunionen som USAs största långsiktiga hot när länderna arbetade tillsammans för att besegra Tyskland. Då kan man väl säga så här, det var väl någon gång i svängen runt det här med Washington-förhandlingarna, så sa ju amerikanska utrikesdepartementet det att Wallenbergs räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Och det kan man ju säga är beskrivande i det här sammanhanget. Så vem låg bakom det här då? Och varför var det så viktigt att rädda Wallenberg för Dahl då? Och det kan man väl kanske tänka sig att det var den gamla vanliga. Det var ju någon som hade telefonen och den andra hade de inte va? Så kan man väl säga i alla fall. Och jag tror det var ett avgörande argument för utvecklingen som blev fallet i verkligheten. Sådär. Och, men det räcker inte. Det finns ju mycket som helst i det här. Och ja, man får väl säga, vid det här laget hade, ja, vad ska man säga? Man anställde ungefär 1000 nazister, operation paperclip och så vidare. Och ja, 1000 nazister som kallar krigets spioner alltså. Ja, och vid det laget hade Amerika redan en historia av att hitta en gemensam sak mot Moskva med opassade allierade, alltså, som sovjeterna mindes väl. Alltså. USA hade invaderat Ryssland 18 i ett misslyckat försök att hjälpa till att störta bolsjevikregeringen. Och på den tiden var Washington allierad med White Army kontrarevolutioner, alltså av vilka några hade en otäck smak för pogromer och andra mordiska grymheter. Och ja, som sagt, vad ska man säga? Det är ju liksom som det är bara. Och sen är det då, ja, 45 fick Dahl sin vilja igenom med Wolf, tidigare Heinrich Himmlers högra hand alltså. Generalen och hans grupp SS-officerare som kallades Svarta Orden gick med på att överlämna norra Italien till allierade styrkor. Affären hjälpte inte mycket för USA, men den kom bara 6 dagar före den fullständiga tyska kapitulationen och den sådde frön av misstro mot sovjeterna och andra allierade alltså. Och den här Wolf, han förskonades från galgen då, eftersom Nürnberg och klagarna mystiskt nog tog bort honom för sin lista över stora krigsförbrytare. Och den här Wolf då skulle vi kunna nästan sätta vad som helst på, finns kopplat till en del svenska intressen i de här sammanhanget alltså. Och det här är liksom lite skoj, jag tycker ni ska försöka läsa den här artikeln alltså. Och naturligtvis kom ju våran gamla kära vän då tillbaka, Reinhard Gehlen där, han som var kompis med Tede Palm alltså, som står där uppe någonstans. Ja, det där är vad det är helt enkelt. Man får väl nästan säga, den amerikanska regeringen anställde nazister för mer än bara spionera. Över 1600 inklusive vetenskapsmän och ingenjörer togs till USA under paperclip, alltså för att hjälpa till att vinna det kalla kriget med sina tekniska färdigheter. Ja, det var Werner von Braun och så vidare i det här. Och han blev en hjälp till amerikanska rymdprogrammet och var föremål för en Disney-film och en omslagsartikel från Time Magazine. Alltså, och ja, det var ju lite olika det här naturligtvis. Alla blev inte riktigt bra. Vad ska vi säga? Jag tror att det här är en bra grej som kommer nu eftersom man från RT:s sida kör upp där. Och Patton är med naturligtvis i det här. Och ja, vad ska vi säga? Om den delen är väl liksom, den är inte färdig än, alltså här med Hörningsholms slott, operation paperclip, utpressningen av de allierade vid Washingtonförhandlingarna och så vidare här. Han slapp Nürnberg. Det är ju liksom ingen risk att inte Brönn och Dahl hade åkt med där. Jag menar, innehållet i deras arkiv, det är nog vad det är, Wallenberg-arkivet alltså, så. Det är inte alla som tycker att det är jättekul alltså, tror jag. Och det skulle ge ett enormt genomslag
faktiskt. Ja, det finns massor alltså i det här och läsa, och den är alldeles för lång, men jag kan inte låta bli ändå att göra det alltså, för man får fullständigt klart för sig att det vi sitter och mässar om, eller har mässat dem på föreläsningar och så vidare, det är ju så att säga det som är direkt kopplat och det som mera går på kärnan rakt av alltså. Men allt som har hänt i USA i de här sammanhangen har inte vi en aning om, men det är ju mycket lätt att få ihop det, varför det blev som det blev. När man, det är solklart att det blir så, det stärker bara upp det här, att det faktiskt är som vi säger då. Det går inte ens att diskutera längre, ju mer man får då. Och sen kommer det då med hur det här övergår då sen, när det blir terrorismen och så vidare. Det kalla kriget blir terrorismen, det går vi igenom på en föreläsning också. Det här har man också gått igenom då, fast man återigen, man tar det från andra hållet då. Det här med Reinhard Gehlen är ju lite sådär speciellt, tycker vi nog alltså. Och ja, det är värt, väl värt liksom, och tiden att försöka komma ihåg lite av det där faktiskt. Och det är naturligtvis med det här Bandera, och det har med Ukraina att göra, och kopplingarna. Mm. Och kopplingarna, alltid när det finns nazism i det här, då finns det någon grund också. Sådär. Ja, det är ju bara så. Och Azov-bataljoner och annat alltså. Mm. Det är liksom som det är nu här. Det är en journalist som tidigare skrivit och redigerat för Bloomberg och flera stora dagstidningar, amerikanska. Det är lite lustigt alltså. Mm. Helt otroligt skulle man kunna säga. Och som sagt, den här misslyckade kryptobörsen alltså var som penningtvättverksamhet. Mm. Och nu är den kollapsad. Ja. Och som sagt, de spårbarheten på de här pengarna, kryptopengarna. Ja, hur var det med den då? Gick det inte med spåren? Nej, men hur kom det så att de tar dem då om det inte gick? Jo, då, klart det gjorde, men så det var deras. Mm. Ja, så jävla dumt alltså. Så jävla dumt. Och nu börjar det bli så här alltså. Den här fröken Green då i en, vad ska man säga, rätt illa ansedd republikansk politiker där. Och hon, tyckte då att hon var helt oseriös med det här med QAnon, som inte finns egentligen, utan det är Q och så är det Anon, det är olika. Ja, och konspirationsteorier på sociala medier alltså, det ja... Faktiskt alltså, det där är ju liksom Marjorie Taylor Greene som tycker numera att regeringen borde fokusera sina militära ansträngningar på drogkarteller istället för att vara besatt av president, eller Rysslands president Vladimir Putin. Mm. Ja, och hävdar då att om Washington får ordning på sin energisäkerhet kommer dess nationella säkerhet att följa efter. Ja, behandla kartellerna som du vill behandla Putin, twittrade Green, och påpekar att kriminella gäng tjänar miljarder på människohandel och droger som dödar 300 amerikaner per dag. Ja, det verkar ju konstig prioritet alltså. Mm. Jag vet inte, det kanske är något att fundera på, om det kan vara så. Man vet ju inte. Och FBI medger då att man har haft vissa kontakter med den här programvaran Pegasus alltså. Mm. Faktiskt Pegasus Bridge, alltså det är en bryggning av något slag alltså. Mm. Kan man säga. För hårdvaran är väl vad den är i systemet, antar jag. Mm. Sådär. Ja. Och som sagt, om det skulle visa sig vara svenskar i Istanbul inblandade, så är det ju inte sådär jättekul alltså. Nej. Vi tog upp en grej om motortorpedbåt, alltså MTB alltså. Mm. Det där är lite lustigt alltså. Mm. Varför kommer de där upp i flödena? Därför jag har varit maniskt intresserad av krigsbåtar liksom. Ja, det kan vara därför. Ja, nej men ändå alltså, det här verkar ha gått över lite mer på när man kommer såna grejer som man kan läsa om. Det här är konstigt, ungefär som det här med Titanic Olympic och det här.
Britannic och sådär. Mm. White Star Line helt enkelt. Ja, ja. Och ja, det kommer alltså att bli värre innan det blir bättre. Och det måste bli det. Mm. Det måste bli det. Det är den här stora massan. Mm. De måste förstå någonting mer alltså. Mm. Lite grann. Det var inte så mycket de behöver förstå, men lite grann. Men nu är det ganska mycket tydligare också. Så det löser sig så att säga, det gör det ju. Och ja, det verkar märkligt det där med Greta. Oh, jag vet inte vad man ska säga om det där egentligen. Greta Thunberg. Märkligt fenomen alltså. Det börjar bli ännu mer märkligt efterhand alltså. Mm. Och som sagt, Zelensky och Bush ska framträda tillsammans den här veckan som kommer. Ja, oh. Det där är ju lite sådär kanske. Mm. Faktiskt. Man får väl se, helt enkelt. Det är väl möjligt att det går ihop så ordentligt alltså. Så, som sagt. Det är inte svårt att hitta kopplingarna mellan Bandar bin Sultan och George Bush. Det är inte svårt att hitta Bandar bin Sultan i skapandet av Al-Yamamah-fonden med Saudi, Oil for Arms. Det är inte svårt att hitta Al-Yamamah-fonden i finansieringen av sunnisekteristisk extremism eller extrem islam alltså. Mm. Extrem islamism. Mm. Luton-moskén till exempel. Drottninggatsbombningen i Stockholm. Mm. Det där är inte svårt. Det är det inte. Det ska man komma ihåg nu alltså. Så längre bort är det inte. Så när det börjar bli så att Obama ska hänga ihop och göra jippo ihop med Bush och Bush ska göra med Zelensky. Mm. Man krymper det här då. Ungefär som man måste ha tillräckligt kort tidsspann för att det ska vara överblickbart. Så nu ställer man dem bredvid varandra på scenen. Mm. I princip. Ja. Och så gäller det att de kommer ihåg att det är samma Zelensky, samma Bush och samma Obama och sådär. Ja. Ja, men det är lite speciellt får man nog säga. Och man kan ju undra varför MSB inte skyddar befolkningen mot den djupa staten. Ja, det kan man verkligen fråga sig. Alltså. Mm. Det här med Qatar till exempel, fotbolls-VM. Det är uppenbart stor politik och det går inte att köra det hela vägen ännu. Nej, rör inte. Mm. Det gör ju inte det. Ericsson finns i Qatar. Mm. Det gör han. Al Jazeera finns också i Qatar. Mm. Det kan man säga är speciellt alltså. Man undrar ju där när då Sepp Blatter uttalar sig för Al Jazeera. Men det kan inte vara så att Sepp Blatter inte visste att han skulle torska. Det finns ju inte på en karta ens alltså. Nej. Mm. Hur tidigt visste han det då? Kanske så tidigt som att Lennart Johansson förlorade. Mm. Man vet ju inte. Helt enkelt. Hur tidigt det där var. Mm. Men att det mest spelkorrupta fotbollsspelkorrupta landet på jorden skulle ha en UEFA-ordförande som inte visste någonting om någonting. Ja, men kanske är så. Det kanske är så. Det kanske är så. Man vet ju inte liksom sådär. Ja. Och för att göra det hela lite bättre då så säger en av topprådgivarna till Zelensky att ja, man måste nog ställa till krig med Iran liksom. Jag vet inte om de regionala eller geografiska betingelserna utgör några hinder i saken för en invasion.
Nu när de har farten uppe, menar jag, där med Cherson. Ja, det är ju södra Ukraina. Det är bara att sätta full fart, eller? Eller är det någonting annat som är problemet här nu? Jag vet inte, faktiskt. Jag vet inte. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Ja, som sagt, nu för tiden så är vi på den nivån att vi har ju inte en chans att hinna igenom hela tiden. Det är ju dygn, är ju liksom hur långt som helst idag. Och det visar sig nu att Expressen tar upp vår gamle kära Cornu här. Och Vildräng 52 skrev första boken då, och behöll han det som hemlighet för mamman lilla. Och det var ett experiment, säger succéförfattaren då, så, som sagt. Och redan här, när det här börjar liksom komma, så ja, så här, vad ska man säga, det här scare eventet alltså. Det kan jag säga så här, så länge Vildräng förekommer så här i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, så finns det alltså en risk för någonting, eller så att säga en möjlighet till någonting, eller hur man nu vill se det. Ja. Och just nu skriver Lars Vildräng på sin 12:e roman. Hans senaste Kungshjärta kom ut i somras. 52-åringen som också har fått stor uppmärksamhet för sin blogg Cornucopia, därför kallar han för Cornu, vi kallar han för det för 15 år sedan eller sådär, och där han bland annat live-rapporterar om kriget i Ukraina eller gör bort sig angående i monetärmekanik, kan man ju säga också om man vill vara elak. Här i, har i sina romaner varit träffande nära verkligheten, alltså som när han i Midvintermörket 2011 skrev om Nord Stream saboterade samtidigt som Ryssland är i krig med Ukraina, och höstregn från 2018, ja, skildrar han hur Ryssland invaderar Ukraina. Vildräng kombinerar jobbet med bloggen som uppdateras dagligen med flera texter, med att skriva böcker. Arbetsdagarna är inrutade och aldrig kortare än 10 timmar. Disciplinerna kommer med åldern, och framförallt är det en lustdriv. Men när jag gör någonting det är kul, då kan jag jobba mycket som helst, säger han då. Går nu alltså. Jaha, och han var inte disciplinerad i skolan och så vidare. Och sen kan man väl hoppa över lite sådär. Men ja, mamman såg hans talang för att skriva, fick höra att hans sonens noveller lästs upp i klassrummet alltså. Och du måste bli författare, säger mamma då sådär. Och så gjorde hon, jag gjorde ett experiment. 11 månader senare berättade Vildräng att han hemlighöll, att han höll på att börja skriva böcker alltså. Och ja, han berättade inte det för mamma ens alltså. Mm. Och som sagt, vips så hamnade han på DO. Mm. Vad sa vi just där? Vi sa han, Lennart Johansson att något. Så det är någon timestamp där liksom. Han som UEFA-ordförande hade ingen aning om mut- och korruptionssituationen i fotbollssverige. Redan där kan man säga att han sköt ut sig big time. Mm. Ja, det var nu, jag tror det är uppe nu lite grann där med spelskandalen. Det var 91, va, tror jag. Mm. Det var väl det, va? Baltic mot Hellefors Näs, eller hur fan var det? Hellefors. Eller heter det så? Ja, bandelag då. Ja, ja, ja. Mm. Men Lennart hade ingen aning. Ja. Ungefär som Arne kanske har ingen aning om gendoping. Han är visserligen orolig för det sedan 20 år tillbaka, men det är ju bara som man säger, slänga ut sig. Hur kan han veta att det förekommer ens? Hur är det ens möjligt? Att, ja, just det. Men han, ja, det är därför han tillhör Karolinska och känner till den här CRISPR-historien. Ja. Ja, så han är rädd för någon annan har kopierat den då, eller? Det, så måste det vara. Mm. Men det måste ju vara så. Annars så är det ju väldigt illa. Helt enkelt. Ja, ja, det, så måste det vara, ja. Mm. Ja. Det där är ju lite som det är. Och vad ska vi säga? Det här med ja, indiska alltså, och ku och elefanter och rhinos. Ja, det kommer i tiden alltså. Humor och folkbildning skulle jag vilja påstå. Det vill jag nog påstå. Och Freud är botten. Och jag tänkte vi skulle avsluta med en liten annorlunda grej idag. Och
som jag själv har författat då. Och det är ju naturligtvis inte så roligt att lyssna på. Men ja, vi behöver inte köra längre här. Jag tror vi har kommit igenom så mycket vi pallar egentligen. Genom att inte diskutera de verkliga tankekedjor som binder oss till illusionen och som... Och genom inte att frivilligt acceptera ett eget personligt ansvar för utvecklingen av vår egna medvetenhet och därmed vårt välbefinnande. Förevigar vi också den grundläggande offermentalitetens kedjor till vår egen intellektuella impotens och psykosociala ohälsa som metod, oavsett om våra bindningar skapar fysiskt eller psykiskt lidande. Den konstanta parametern bland nästan alla religioner, trosförställning alltså, utan sakligt betingad grund, inklusive gudar, pengar och konsumism och så vidare, består av kravet på att vi allt mer villigt måste acceptera den erbjudna illusionen om vi ska kunna bli frälsta, födda på nytt, nå nirvana, leva evig lycka, göra massor med pengar och gå bekvämt i pension, etc. etc. Allt genom att inte betrakta grunderna till varför, ja, egentligen upplever de känslor som vi själva upplever, ställda inför givna betingelser. Ja, hur kommer det sig? Ju mindre vi förstår av oss själva, desto bättre är det helt uppenbarligen i dagens läge. Dessa trots att vi uppenbarligen inte kan förstå någon annan människa i hela världen än oss själva. Vi kan aldrig förstå någon annan bättre än oss själva. Det är bara så, vi kan bara uppleva våra egna känslor alltså. Eftersom det är den enda människa vars känslor någon kan uppleva till fullo. Ingen kan uppleva någon annans känslor. Det är bara de som är empatiska som kan det. Jag kunde inte låta bli. Ja. Och vi får hela tiden höra att samhällets utbildade psykologer minsann vet vad de gör. Men en noggrann läsning av god sed antyder inte längre bara för mig att det helt enkelt intensivt och ofta snävt utbildade utövare istället för holistiska ledare. Vilket också naturligtvis gör dem till enkla offer för sin egen oförmåga. Till medvetet medvetande. Ingen blir bättre på någonting än vad den är i verkligheten. Att be en färglind beskriva en färgpalett är trots allt bara vad det är. Har du någonsin undrat varför denna psykologiska helandes konst och dess magiker hävdar att deras metoder inom sitt yrke äger en praxis? Det här är alltså inte nordlek. De använder den här termen väldigt specifikt för att beskriva den inexakta process, en generalisering byggd på ett utifrån- och in-perspektiv. Ett resonemang, bara det alltså. Inte känsloupplevelsen, själv alltså. Det kan inte heller uppleva någon annans känslor alltså. Så de går utifrån normer, en slags normalitet i ett samhälle som det nuvarande, som befinner sig där det nu är. Ja, vi får ju se hur mycket skuldmättnaden bryr sig. Så hur mycket som vi än vill tro, så mycket som vi blir tillsagda att tro, att det är en komplicerad vetenskap som ligger långt över våra egna lönegrader, så är mycket av detta, särskilt psykologi, helt enkelt schablonmässiga teorier om konsensus-trosystem som tillämpas under intellektuellt helt sterila eller kontrollerade förhållanden för styrning, reglering av boxens väggar med andra ord. Inget annat. Systemet är vad det är, rent mekaniskt funktionsmässigt, och diagnosfaunan är därför också vad som innesluter det krympande normala i takt med räntekostnadstillväxten, skulle man lite näsvist kunna lägga till om man vill. Det vågar jag inte. Ja. Ja, jag har ofta undrat hur många känslomässigt förvirrade individer som äntligen vaknat till mer medvetet medvetande från sin egen galenskap bara för att på nytt smittas med samma galna kollektiva psykosociala sjukdom hos människor. Liggande ställning på psykologens bruna skinnsoffa. Ja, och därför ser vi inte heller den sublima ironin i det faktum att en del av de mest otäcka och dödliga infektionerna kommer under en sjukhusvistelse från Margit Norell, alltså Thomas Quick, Margit. Ja, Margit Norell och hennes Freud-fasoner till neurosedyn alltså. Det är allt däremellan alltså.
Mm, vad konstigt. Man blir inte frisk av de här. Man, kan, ja, man blir pigg och glad av neurosedyn, sa de. Jag vet inte om det blev så riktigt. Vi är betingade att tro att nästan alla känslomässiga obehag ska behöva anses vara diagnostiserad sjukdom av något slag. Som måste behandlas med särskilda utifrån kommande verktyg och psykologiska kirurgiska ingrepp. När vår känslomässiga smärta egentligen bör ses som en varningssignal om att något är allvarligt fel med vår egen upplevelse av vår nutida tillvaro. Ja, och därför inte heller nödvändigtvis med oss själva. Alltså. Och om vi i grunden strävar efter en sund ökad medvetenhet, alltså självförståelsen. Alltså. När vi vaknar upp mer medvetna till en värld som har blivit allt mer galen, är receptet som behövs givetvis inte ytterligare tung anpassningsskapande medicinering, mer hjärndödande tv-indoktrinering och desperat konsumism. Inte heller mer materialistisk orienterad kollektivism. Som moralisk karaktär, vilket leder oss själva bort ifrån möjligheten att förbättra vårt eget medvetande och ställer oss allt mer utom oss själva och vår närvaro i nuet. Vi kan och kommer inte någonsin kunna fortsätta leva i den här världen av låtsaslek. Det är ingen fråga för vårt val om huruvida vi vill det här eller inte. Det fungerar inte i verkligheten längre. Nej. Som så många andra har jag med tiden antastats av en allt mer påträngande verklighet och jag har funnit att verklighet som talar sanning, det har faktiskt en magisk kvalitet, den verkligen kan göra oss fria. Så att våndas över en bitter sanning verkar ändå vara ett litet och billigt pris att betala när det kommer till kritan alltså. Och det gäller att inte förlora sin själ alltså. Och allt blir ett. Och så plockar jag upp bitarna av mina gamla föreställningar och jag stannar upp och reflekterar över innebörden av det hela. Varför jag kände som jag gjorde och när den känslan uppenbarligen borde ha varit annorlunda i förhållande till en bättre beskrivning av verkligheten. Mm. Alltså jag förstod inte bättre tidigare. Jag insåg någonting. Det var liksom ett epifanes ögonblick där. Aha, upplevelsen. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Att undvika verkligheten som sanning är inte så mycket en funktion av okunnighet eller intelligens som en konsekvens av konditionering och programmering. Att kunna övertyga oss om att en relevant sanning, varken är relevant eller viktig, är en bedrift värd några anmärkningar. Vi har i alla fall blivit mycket grundligt skolade, programmerade. I hur man gör detta mot sig själv. Hur man verkligen inte tänker utanför den formaterade boxen. Ja, fritt och rätt och stort och hej och hå. Liksom. Mm. Vad man ska tro och känna. Så därför blir det något naturligt att vidare konditionera samma kognitiva påbud på oss själva. Vi är oss som alla andra. Liksom. Om något verkar för farligt att hantera, etiketterar vi det helt enkelt som sådant. Och det ska undvikas i varje pris. Alltså, vi blir rädda för det. Check. Ja. Vi var vid många tillfällen nära att konfrontera oss själva. Vi löpte risken att behöva börja om med oss själva. Liksom våra grunder i känslor där. Och ja, från början alltså. Mm. Och på det här sättet vi betraktar oss själva känslomässigt från grunden. Alltså, vår medvetenhet. Vi är i grunden rädda för att inte kunna känna känslor. Eftersom det skulle göra livet meningslöst. Samtidigt som vi nu uppenbarligen blir allt mer rädda för att känna känslor överhuvudtaget. Alltså. Men mest rädda är vi ju nu för att bli rädda, helt enkelt. Mm. Ja, men vi vet ändå undermedvetet att flykt bort från oss själva och våra naturliga känslor inte kommer att lösa någonting. Men vi vågar inte söka efter våra naturliga känslor som gömmer sig under vårt skal av psykosocial formatering eller socialpsykologisk formatering för att börja med vår egen omformatering. Vad kommer du att göra? Som, ja.
Det kommer att skapa en möjlighet att undvika någonting som vi uppenbarligen inte vill möta, alltså oss själva och våra känslors egentliga grunder, utan en möjlighet att fly. För då måste vi ju förändra oss själva, utvecklas alltså. Så vi dyker ner i en virvlande mörk avgrund och avfärdar frågan som hopplös eller olöslig. Jag är ju som jag är liksom, sån är jag, ja. Vi sköljs upp någonstans nedströms, fastklamrade vid självbedrägeris hala klippor. Gärna så ser vi då, ja, det hela som liggande bakom oss på något vis alltså. Vi avger ett löfte om att aldrig komma in på den vägen igen alltså. Nej. Den som ledde oss till det kalla mörkret inom oss själva. Och ändå så dröjer sig minnet kvar likt ett slags intellektuellt ärr i våra känslor. Grunderna till känslorna har börjat erodera. Men det finns ljus alltså. Det finns ljus längre fram, längs vägen, livets väg alltså. Ja, och med det, kära vänner, så får vi väl ha gjort det här för idag. Det blir väl långt så det räcker om vi säger som så. Och då hann vi inte någonting egentligen. Med det så tackar vi för idag och sen så hörs vi senast på onsdag. Och det kan vi ju säga, det verkar ju vara långt borta. Det tror jag vi gör innan. Okej, men i alla fall, en trevlig måndagkväll på er. Mm-hmm.